Varmt, varmt välkomna till En kväll för Sverige. Vi ska ha ett nationaldagsfirande här inför Guds ansikte. Och jag heter Irene Andersson och det här är... Lasse Petersson. Det är min gamla ungdomspastor, så det är jättekul att göra det tillsammans med dig. Jag har inte blivit äldre, det är konstigt. Nej, inte jag heller. Eller lite kanske. Ja, det är jättekul att ha med er som tittare här ikväll. Vi har en fullspäckad kväll framför oss faktiskt med många gäster. Vill du nämna någon gäst här? Ja, vi har en massa gäster som sagt. Va? Så det är verkligen ett program att hänga med på från start till mål tycker jag ikväll. Det går inte att fira nationaldagen bättre än att hänga med här på Vision Sverige. Och jag kan ju säga att jag kommer att börja och prata med Fredrik Krona från Bönefacklan. Härligt. Och sen kommer jag få in Linda Bergling i studion från församlingen Arken. Det är jättespännande att höra vad Gud har lagt på hennes hjärta. Sen kommer du prata med Nohadra Heido från missionsstation Agape Sverige. Absolut. Men deras ungdomsavdelning heter ju Shine. Ja, och Joanna kommer också vara med därifrån under kvällen. Och sen så kommer ni att få en del videohälsningar här emellan från olika håll och kanter. Och så kommer vi dessutom att ha Mats Selander i studion. Och vi kommer att såklart höra vad de har på hjärtat, vad som är Gud talar om Sverige nu i den här tiden. Och vi tror att det blir ett profetiskt program. Mm. Att vi kommer kunna få tag på saker som vi kan gå vidare med och bedja och ha upp i bön. Det står ju att den rättfärdiges bön har stor kraft och verkan. Det är det vi tror. Vi kommer att intervjua såklart och samtala, men vi kommer också ha bön. Mycket bön ikväll, och vi skulle verkligen vilja bjuda dig att, och välkomna dig att vara med aktivt under den här kvällen. Det är inte bara vi i studion, utan vi tillsammans som Guds folk står enade. Och jag vill också bara läsa från Andra krönikeboken 7:14 där det står så här. Men mitt folk som uppkallat efter mitt namn, när de ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar, då vill jag höra det från himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Så att den här kvällen ska vi få komma inför Guds ansikte. Vi ska få ödmjuka oss, få omvända oss och bara få be och stå i gapet för vårt land helt enkelt. Så att det gör vi, du där hemma och vi här i studion. Vi gör den här kvällen tillsammans. Det går så kul med TV-Vision Sveriges tittare, för de är så aktiva. Så du brukar sätta igång så här böner spontant i de här trådarna. Så sätt igång och häng med på de här bönerna och koppla samman med oss. Här i bakgrunden så ser ni ju en av världens äldsta flaggor. Det är Sveriges flagga. Den har en blå himmel och ett gyllene kors. Mm. Och vi tror ju att Sverige som har sett vågor av väckelse gå ut över landet och som egentligen bygger på väckelse. Det moderna Sverige är en frukt av det som tidigare generationer har gjort av evangelisation, av församlingsbygge. Och vi vill stå i tro tillsammans med er ikväll att det är vad vi ska få se igen i det här landet. Eller vad säger du? Verkligen, amen. Och gärna redan nu skriv in varifrån du tittar på Facebook, för att vi kommer ha ett segment senare ikväll då vi kommer be för alla de städer som ni som ni kommer ifrån. Vi kommer också under kvällen liksom ha koll på Facebookflödet, så få dela gärna Facebook-streamen eller skriv ett sms till någon att följ med nu på bön här ikväll. Då är vi igång. Ja. Vi kör igång. Vi skickar över till en videohälsning så är Lasse tillbaka i studion här med Fredrik alldeles strax. I Gamla testamentet talas det om tre olika ämbeten som är förknippade med den helige andes smörjelse. Det är kungen, det är prästen och det är profeten. Och förutom av den helige andes närvaro så kännetecknas de här av en annan gemensam sak, och det är förmågan att skilja mellan ont och gott, mellan sant och falskt. I kungens fall är det ju så att kungen i Israel hade en domarfunktion, yttersta instans i det juridiska systemet. I prästens fall handlar det om att förklara och tillämpa Guds lag, och i profetens fall om att lyssna till Herrens tilltal i nuet.
Jag tror att det här är viktigt också för vår svenska kristenhet att ta till sig. För i Nya testamentet så tillämpas ju alla de här tre tjänsterna på Guds folk också i det nya förbundet. I första Petrusbrevet 2, vers 9 står att ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk för att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Och för att fungera som det är tänkt i den här kallelsen så behöver vi be om ett starkt mått av andlig urskiljning. Hebreerbrevets författare talar om att vi genom övning behöver få våra sinnen skärpta till att skilja mellan gott och ont. Och själv uppfattar jag att det just nu står en strid om den här funktionen i Guds folk. En strid både om vårt land faktiskt men också om vår svenska kristenhet. Och i kristenhetens fall så handlar det till stor del om vår andliga identitet, om vår förankring i Guds levande ord. Det finns en apati och det finns en förvirring som griper omkring sig, som vill ta ifrån oss vår andliga urskiljning. Och här tror jag att Herren faktiskt förväntar sig ett gensvar. I Jesaja 42 och Jesaja 59, där talas det om hur Herren själv träder in när Guds folk lutar sig tillbaka. Hur han höjer sitt härskri faktiskt över synden och över ondskan. Och jag tror att tiden är kommen för oss alla att be både om förlåtelse för det som är vår del i Sveriges bortvändhet från Gud. Men också om en klarsyn till att se igenom det här andliga töcknet. Herren själv, han höjer ett härskri som bryter igenom apatin och förvirringen. Och hur kan du och jag bli en del av detta? Hur kan vi vara så förankrade både i vår gemenskap med honom och i hans ord att det får bryta igenom till seger i våra egna liv? På Sveriges nationaldag där ber jag att vi som Guds folk ska börja resa oss som de kungar, präster och profeter som vi alla är kallade att vara. Och jag vill gärna be lite kort för detta också här och nu. Jesus, vi tackar dig för den fantastiska kallelse du har gett oss som dina barn. Tack att vi får vara dina kungar, dina präster och dina profeter. Tack för den andliga urskiljning som går med den kallelsen. Och vi ber verkligen att du skärper våra sinnen till att se vad som pågår, var striden just nu står och hur vi kan vara en del av din lösning. Vi ber i ditt dyrbara namn Jesus. Amen. Tack, det är en videohälsning från Olof Edsinger. Vi passar på att tipsa om den bok som vi faktiskt har haft som en gåva till dig som har varit med och gett in i Television Sverige tidigare. Farliga för fienden, en toppbok. Han pratar, Olof, om att inta sin position och vara på sin plats och göra det, vara del av det, ett genombrott. Och nu sitter jag här med dig, Fredrik Krona, som från Bönefacklan heter den organisation som du representerar. Som du har startat, tror jag också. Ja, men så är det. Jag har ju varit pastor inom Pingst i många år och var med och startade bön. Det är ett bönenätverk och nu så blev det så att jag reser på fria kallelser. Jag går med det som brinner i hjärtat. Ja, det som du sa till mig när vi pratade vid var att resa upp bönealtaren. Ja. Vad är ett bönealtare? Ja, men vad är det? Alltså när vi tittar, vi får gå tillbaka för att se en symbolik i Gamla testamentet och det är en plats, en mötesplats mellan Gud och människa kan man säga. En plats som man gick till för att söka Gud och där Gud bekände sig till. Det är någonting i det där ordet, närma er Gud som ska närma sig er. Och att det också finns också sådana platser samtidigt som vi får ha det här i hjärtat. Så finns det också, ja, men när ett land vänder om, när ett land söker Gud som vi hörde i inledningen. När Guds folk söker Gud, då öppnar det upp för förändring. Jag vet inte vem som sa det, men det var alldeles nyligen som någon sa det. För att det ska bli bön så behövs det tid och plats. Du behöver ha bestämt de sakerna överhuvudtaget ska bli av. Hur mycket tror du det, liksom, har vi glidit ifrån det här med disciplinerad bön? Att vi bestämmer att vi behöver faktiskt be nu en gång om dagen eller vad det nu kan vara för någonting. Jag tror att det ligger en väldig hemlighet. Alltså som de som har gått före vandrade mycket i när man avskilde tid för bön. Alltså att helga tid är det ju egentligen.
för just bön och säger nu är jag i bönerummet och då tar jag inte ett telefonsamtal. Jag svarar inte bara på ett sms, jag gör inte bara någonting utan nu är det bara tid med dig Gud. Jag stillar mig, jag lyssnar och vi kommer att, jag tror att om man går den vägen så kommer man också upptäcka, det i alla fall min egen erfarenhet, att när man stillar sig så börjar Gud och tala, det blir lättare att höra och urskilja hans röst. Mm. Jag tänker att vi lever i lite speciella tider. Säger väl alla i alla tider, men jag tänker på just det här med att bli distraherad. Jag tittar ju mig omkring och det är ju ett bombardemang av distraktion som vill stjäla din tid. Inte minst genom mobiltelefonerna. Hur vinner vi tillbaka det här? En längre tid får faktiskt vara helgad, Gud. Alltså det finns ju inget, det är ju ungefär som när du ska ut och springa, om man nu ska börja träna igen. Jag lever gärna på gamla meriter när det kommer till det där och tycker att jag sprang Göteborgsvarvet en gång och det är ganska bra så. Så att, nu vill jag inte ge mig på det igen. Men om jag skulle göra det så räcker det inte att köpa in de snabbaste skorna och den bästa dressen och läsa alla de bästa böckerna. Utan någonstans måste jag ju bara dra på mig grejerna och ut och springa om jag ska bli bättre på det. Och så är det med bön också. Alltså vill jag söka Gud så börjar det med att jag söker Gud. Hur lär vi den yngre generationen att be? Där tror jag att om de får vara med där det finns, alltså där bönens ande får komma. Alltså där det blir en bönatmosfär, där det blir faktiskt att den helige ande får leda bönemötet. Man märker att han talar till olika och det blir ett naturligt flöde. Och när man märker, men det här är ju Gud. Och det kommer en profetisk ande, alltså där, när det blir liv. Och det är ju den helige ande. När den helige ande får vara med och göra bönemötet. När det är liksom, vad vill du helige ande att vi ska be över? Och där i den gemenskapen, i den samlingen, där tror jag att unga kan få smak på att känna, men det här vill jag ju ha. Jag tänker på att det är många i den äldre generationen som precis har vandrat den vägen. Att de var med mormor och morfar och mamma och pappa på ett bönemöte. Jag minns en gång ni var i Gnarp med en ungdomsgrupp och så hade vi ett program och vi hade dans och vi hade olika saker så här. Och det var en äldre dam som satt där artigt och applåderade. Och sen så kom den helige ande. Och då vaknade hon till. Så pratade jag lite med henne sen efteråt och hon sa att hon hade haft svårt när hon var ung och förklara för sina föräldrar varför hon behövde gå till bönekapellet varje dag. Mm. Hon sa att det var sån kraft utgjuten, det var sån helige ande så att människor som inte knappt visste vad kyrka var, helt plötsligt stod de där och sa hej. Ja. Och så föll de på knä och blev frälsta utan internet. Ja. Precis. Heligandenet hade dragit dit. Amen. Ja. Du reser runt, möter församlingar. Ja, så är det. Ja, vad undervisar om och sätter igång hjälper med att praktiskt sätta igång bönarbeten eller vad är det du tänker när du är ute? Ja. Alltså det där är egentligen på ett, jag vet en del saker. Det är att bön ligger på mitt hjärta och att Guds folk får vända sig till Gud igen och att de där, att församlingar får bli böneplatser. Herren säger mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk. Och sen säger han också jag ska ge dem glädje i mitt bönehus. Och när det får börja där då står det också och ännu fler ska jag samla. Så det är precis som du säger, helt plötsligt står människor där och de vet inte riktigt varför. Det finns någonting, där Guds närvaro finns, där är det attraktivt att vara, det där man vill vara. När du ber nu för Sverige som land, vad upplever du är liksom viktigt? Vad är på Guds hjärta? Vad får du för typ av börda på dig när du går in och ber för ja. Sverige? Nej, men det är... Just nu så tänker jag på de där orden som Jesus han säger. När ni ser allt detta hända. Mm. Och då så är det ju i Matteus 24 och i det här när han talar om allt det där. När ni ser allt detta hända. Och vi ser ju det nu. Mm. Vi är ju där. Det händer för öppen ridå. När ni ser allt detta hända. Så säger han först en sak. Se till att ni inte blir skrämda. Och vi som, när du har fått tag på Jesus, så behöver du inte vara rädd.
Utan då har han allt i sina händer. Och fruktan är ju någonting som vill både binda och förlama och hindra oss att göra det som Gud säger till oss. Det vill ju faktiskt bli herre över oss. Så därför så säger Gud att se till att ni inte blir skrämda. Det första, sen säger han, och när ni ser allt detta hända så vet ni på samma sätt att jag är nära och står för dörren. Och det är verkligen något som ligger på mitt hjärta just nu. Alltså det är ingen stress, men det är som en helig inre maning. Se, jag kommer snart. Alltså när Jesus talar om de här 10 jungfrurna, så plötsligt ljud, alla blev sömniga. De hade sina lampor med sig allihop. Och alla blev sömniga. Men så kom ljudet som sa, se, brudgummen kommer. Då vaknade de. Och då var det en sak som var viktig. Och det var den helige ande. Det var att det fanns olja i lampan. Därför det är oljan, det är den helige ande som hjälper oss i den här tiden. Jag tänker att det finns en poäng med att när vi kommer i slutet av Bibeln, när vi kommer till de här sändebreven i Uppenbarelseboken, så återkommer det också att du som har öron, hör vad anden säger till församlingen. Alltså det är att vi låter oss ledas av den helige ande. För det ska inte ske genom mänsklig kraft eller styrka, utan genom min ande, säger Herren. Mm. Känner jag igen från min predikan i söndags. Amen! Anden säger någonting i denna tid och det bekräftas ifrån många håll. Ja, jag tror det. Ja. Jag tänkte att vi nu så här i början av kvällen skulle ha det som vi kallar för en överlåtelsebön. Alltså vi överlåter den här kvällen och tillsammans med dig som sitter och tittar på oss nu. Du får gärna böja knä eller knäppa dina händer eller göra hur du vill. Men att vi skulle liksom ge den här kvällen till Gud och bjuda in, som precis som det du är inne på, bjuda in den helige ande att leda den här kvällen. Att det är en helig, en avskild kväll för honom. Ja. Så han kan lägga sina böner på våra hjärtan den här kvällen och vi kan få vara liksom med tillsammans med honom och bedja ut Guds välsignelse över det här landet. Amen. Vill du leda oss i den? Ja, men gärna, ja. Gärna. Käre himmelske fader. Vi tackar dig att vi får tjäna dig, att vi får tillhöra dig, att vi har fått rätten att kallas dina barn, Herre. Och det är vi också, säger ditt ord. Och nu ber jag lägger hela den här kvällen i dina händer och jag ber helige ande att du ska tala starkt in och beröra våra hjärtan som är här, men också varenda en som lyssnar på detta program. Att den helige ande får tala och dra och verka i vårt inre. Det blir inte bara uppmaningar, det blir inte bara varningar, det blir inte bara liksom uppmuntran i sig här, utan att det blir du helige ande som talar rakt in i hjärtat så att vi inte missar det som du vill säga till oss just nu. Och jag ber Herre att du bara ska lägga orden i våra munnar, Herre, och att det får bli till välsignelse där du går fram. Jag ber att det ska få bli en tydlig signal. För ditt ord säger också att om signalen är otydlig så gör sig ingen redo för det som ska komma. Så jag ber Herre att det ska få bli din kärlek, Herre, ska få gå ut, och din kärlek, den går också ut som en tydlig signal, Herre, att göra sig redo för att du kommer snart. Och det som betyder någonting då, vad som är viktigt då, Herre. Ja, salig är den tjänare när hans Herre kom och finner honom göra det han var ålagd att göra. Herre, låt detta få verka ut allt det som det var utsänd till. I Jesu namn. Amen. Amen, amen. Ja, då vi inlett kvällen, det känns jättebra. Och jag hoppas att du där hemma också känner att det här är inget du sitter och tittar på bara, utan som du är med i. Bön är ju så fantastiskt, det har inga begränsningar i tid och rum, utan vi kan be för sånt som är långt härifrån.
Vi kan förändra hela strömningar i anden. Vi kan ändra kurs på ett land om vi går in i bön. Och alla kan vara med. Din bön är viktig. Ditt hjärta hopkopplat. Det blir som en stor ström till Herren. Så att han får som ett bönefat med rökelse uthällt över sig den här kvällen. Så vi är igång. Härligt att du är med också och ser på oss. Nu ska du få höra en sång och så kommer vi fortsätta så här den här kvällen. Ja, så härligt. Jag älskar den här sången. Att vårt land ska bli helig mark. Och från The Hope for This Nation som sjöng den här sången. Och bara, låt oss bara stämma in i den bönen. Att vårt land ska bli helig mark. Och nu sitter jag här med Linda Berling från församlingen Arken. Och det är så kul att du är här, Linda, den här kvällen. Vi gläder oss. Det är en så fin kväll också. Så fint väder. Och verkligen. Härligt. Och jag vill bara passa på att berätta lite från mig. För att jag känner mig så förvälsignad att få intervjua dig nu. Du är en stor förebild. Och har varit till välsignelse för så många människor i din tjänst för Jesus. Och både min mamma och mormor och pappa har alla gått bibelskola också. På Arken och fått med oss så mycket där. Och fått bara uppleva Guds närvaro. Sen får jag träffa en av dina bröder också. Precis, så nu är det nästa generation där som kommer under. Ja, så det är jättekul. Så härligt. Och det är ju Sveriges nationaldag idag. Ja. Och jag vet att du alltid har ett ord ifrån himlen. Så jag tror att du också har fått det den här kvällen. Vad är det du känner att du... Ja, till Sverige känner jag att vi ska ha en stor tacksamhet. Jag arbetar ju i 15 länder över världen. Mm. Och det är så mycket nöd. Mm. Under påsken så vandrar jag bland sopor. För vi arbetar ju i Filippinerna på soptipparna. Mm. Och då tänker jag vad fantastiskt bra vi har det i Sverige. Mm. Och hur mycket vi kan göra om vi lägger våra liv på altarplatsen. Mm. Och då kan vi få använda pengarna. För vi får ju ut mycket, mycket mer av våra pengar i de här länderna än i Sverige. Mm. Så jag tror vi ska vara tacksamma. Verkligen tacka Gud för att vi har ett så fint land. Och så bra sjukvård. Alltså vi hjälper människor. Vi bygger kliniker på olika platser i världen. Där vi har både sjuksköterskor och läkare. Och det är så dålig sjukvård i många av de här länderna. Så att bara att få se några hundra. Vi hade ju sådana här medical camp. Så vi hjälper kanske flera hundra under en hel dag med läkare och sjuksköterskor. Mm. Mm. Och få hjälp av de här. De har ju alla möjliga sjukdomar. Då tänker jag. Vi får inte klaga i Sverige. Det är väl det jag vill sända till. Mm. Att sluta klaga. Börja tacka istället. Mm. Och jag vet att du är en person som man hör alltid ifrån dig. Tack Jesus, tack Jesus. Att det, det är liksom någonting som lever i dig. Jag tror att det är någonting som vi verkligen kan lära. Jag är så otroligt tacksam att jag får tjäna Herre. Ja. Jag bara tackar dem varje dag. Det är så en otrolig nåd att få samarbeta med Gud. I den här försoningens ämbete som jag älskar. Mm. Eller det står ju inte ämbete egentligen, det står försoningens tjänst. Mm. En bra tjänst. Ja, absolut. Har du något bibelord här som du vill? Ja, jag tänkte just på andra Korinthierbrevet kapitel 5. Där det står att vi ska inte känna Kristus på ett ytligt sätt. Mm. Utan det nya livet finns i relationen med Jesus. Mm. Och vi har ju sånt fantastiskt budskap. Och vi får inte glömma det som kristna. Att vi ska berätta för människor att vägen är öppen in i Guds hjärta. Mm. Att de är försonade med Gud. Det finns inga hinder. Det finns ingenting som hindrar dem att gå rakt in i Guds hjärta. Och få den här nya identiteten. Och jag möter ju så massor med människor som... har sin identitet i utbildningen, i sitt kön, i sin ålder, i sina sociala kontakter, du vet, familjekontakter. Mm. Men det här är mycket djupare. Det är alltså andens identitet, föreningen med Gud. Och det är bortom alla de här begränsningarna. Mm. Och jag tycker att kunna få berätta det här för människor, det är evangelium. Att den nya identiteten, där är du sedd av Gud, du är älskad av Gud. Du får det här nya livet. Och jag märker ju också att när människor tar emot Jesus, då hittar de hem i sig själva. Mm. Och så hittar de hem i den här nya skapelsen, så här utvidgade liv som man får genom Jesus Kristus. Så vi får inte glömma att vi har evangeliets uppdrag att berätta för människor att nu har de rätt till... helande, de har rätt till upprättelse, de har rätt att bli fria. Mm. Och det här är försoningens tjänst som vi har. Så vi får inte gå ut bland människor i världen
och slå Bibeln i bakhuvudet på dem. Det är inte riktigt det som är med plakat. Du kommer till helvetet. Ja, det är vissa som gör det. Utan man får säga, du kommer till himlen genom Jesus Kristus. Mm. Och det här upprättade nya livet som människor får, det är ju så fantastiskt. Så att det är ju nästan ingen som kan säga nej om de börjar förstå vad det är de kommer att få för någonting. Och det finns en sån öppenhet nu i Sverige också, har jag märkt. Det finns en sån hunger. Jag vet att mina föräldrar brukar alltid vara på Uppsala Stora torget varje lördag. Och där märker de den här hungern. Människor bara stannar och bara berättar om Jesus. Att de har fått drömmar och de har fått att någon har kommit till dem eller sett Jesus, många. Visst är det så? Ja. Och vi får ju väldigt många människor frälsta på gatorna. Mm. Men sen är ju steget när vi hjälper dem att be frälsningsbönen. Mm. Att ta steget då, att gå i upptäckargrupper och sådana saker, alfagrupper. Men han gör någonting i varje människas hjärta. Vi ser ju hundratals människor ta emot Jesus. Och jag tror vi behöver lägga fokus på att vi har det här fantastiska. Det står, allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus. Och gett oss försoningen känt. Mm. Jag brukar säga till mina unga elever, ni är i den goda sidan. Ni ska ge människor den goda kontakten med Gud, så kommer de att också förstå hur älskade de är. Mm. För det står ju i Bibeln att så älskade Gud världen att han gav sin enda son. Och det är ju så att inte en enda människa på den tiden var ju frälst. Ja, det gick ju inte att bli frälst. Mm. Och ändå sände han sin son som en jättestor kärleksförklaring. Och jag tror klarar vi av att ge människor idag kärleksförklaringen, så kommer jättemånga att bli frälsta. Mm. Men jag tror att det är en viktig del i det här för oss som är kristna. Det är att vi kan förvalta Guds uppenbarelsen. Därför det står ju att kunskapen om Guds kärlek som strålar från Kristi ansikte ska sprida till sken. Och slarvar vi för mycket med det inre livet. Mm. Då blir det dissonans. Det är liksom det skaver. Det blir inte bra det som kommer ut. Mm. Och jag sa häromdagen, som jag kände var otroligt viktigt också, att innan pingstdagen så fick ju lärjungarna del i heliga ande. Det tänker man inte på. Mm. Att de fick del i heliga ande, men inte utrustningen, utan den andliga kärleksrelationen. Mm. För efter uppståndelsen kom ju Jesus och så står det så här. Han andades på dem och sa, ta emot den heliga ande. Just det. Mm. Och sen säger han, som jag är sänd så sänder jag er. Och sen när han möter Petrus så förstår ju Petrus att kallelsen måste läggas i den andliga kärleksrelationen, det inre livet. Mm. För jag tror Gud kan inte släppa på den fulla kraften om inte det här inre livet är förenat med sonen, med Jesus. Och jag tänker ju ofta på den stora kallelsen vi har att väcka upp döda och kasta ut onda andar och sånt. Mm. Varför sätter inte Gud på den fulla kraften? Om du har läst kyrkohistoria ser du hur det går många gånger när människor inte vårdar det inre livet. Då kommer de ut i villolära, högmod, orenhet. Och det skadar många när de faller. Ja, visst, det blir jättefruktansvärt. Mm. Och därför så säger Jesus till sina lärjungar, det inre livet först, sen ska ni få utrustningen. Mm. För det är ju så här att det ska vara över dig, i dig och igenom dig. Och jag tror vi är på väg in i kraftfulla under och tecken. Men det som Gud säger till de kristna idag, du måste komma in i den andliga kärleksrelationen med Jesus. Och förvalta uppdraget i den här kärleken. Och därför säger ju också Jesus 3 gånger till Petrus, älskar du mig? Det måste ha varit jättejobbigt. En gång hade väl gått, men 3 gånger. Men jag tror varje gång han sa, ja jag älskar dig. Alltså egentligen filios, den mänskliga kärleken. Så skrev Jesus in i hans hjärta. Och man kan ju se också att när det bärs inifrån håller det också. Jag har sett så många gå sönder genom åren. För nu firar jag ju 50-årsjubileum i tjänst. Ja. Jag har sett det så tragiskt på där. Ja. Men nästan varenda gång tänker jag, de har slarvat med det inre livet. De har byggt på tjänsten. Man kan inte bygga på tjänsten. Nej. Man måste bygga på livet med Gud. Sen kommer tjänsten som en frukt utifrån kärleksrelationen. Och det tror jag, det här orden är så viktiga för oss. Vi är sändebud för Kristus. Och Gud vädjar genom oss. Alltså det finns en vädjan. Mm. Så när vi möter människor som inte känner Jesus, så måste vi vädja till dem. Alltså ta emot den här kärleken. Låt dig älskas av Gud. Mm. Man blir så lätt påverkad av synden. Ja.
Så man vill då gärna säga sluta synda. Men det är Gud som gör det här djupare verket i människors liv. Det klarar inte vi av riktigt. Det går inte med lagar och regler och nej, det gör håller. Så här liksom. Jag tror att det kan hålla en kort tid. Mm. Men det håller inte på sikt. Mm. För då kommer det bli många frestelser också som kommer. Man får erbjuden från olika håll. Det lagiska tror jag aldrig fungerar. Mm. Men Guds kärlek gör att du får en sån längtan att behaga Jesus och höra vad han vill för ditt liv. Mm. Och då får du kärleken som drivkraft. Jag tror det här försoningens uppdrag har kärleken som drivkraft. Mm. Så jag tror att vi som kristna måste börja be att vi ska få kärlek till människor. Kärlek till de icke-troende. Mm. Kärlek till olika grupper av människor som vi kanske förfasar oss över. Mm. Hur de lever. Yes. Men om vi inte kommer med Guds kärlek så kommer det inte bli någon förändring i deras liv heller. För jag vet att du har alltid pratat om den här kärleksrelationen med Jesus och hur viktig den är. Och jag tänker som du att ibland så glömmer man bort den. Att det är liksom inte det viktigaste utan det blir att man kommer in i görandet. Att man ska göra så mycket att man glömmer bort den. Men hur kan man få backa ett steg och bara sätta sig vid Jesu fötter? Hur gör man då? Man kanske inte går bibelskolan, eller så kan man ju göra det. Ja, man kanske inte har utrymmet, men hur gör man? Ja, liksom? Det var så här när jag var ung då. Jag var yngre än dig då. Hur gammal är du? Jag är 35. Är du 35? Mm. Jag blev fest när jag var 23. Mm. Och då kom jag från universitetsvärlden, från vänsterrörelsen. Och mitt problem var ju väldigt mycket stress. Mm. Och då sa jag till Jesus att jag ville lära mig att komma in i hans närvaro. Så Jesus lärde mig redan på 70-talet inre bönen. Mm. Att stanna kvar i Guds närvaro. Det har jag praktiserat hela mitt liv. Alltså att stanna kvar i Guds närvaro. Överlåta kroppen. Läsa bibelställen mer i den andliga kärleksrelationen med Jesus. Man får kontakt med honom. Mm. Men också stanna i att bara älska honom. Mm. För Jesus säger ju till Satan, det är väldigt viktigt det här. Alltså han säger inte vi ska tjäna Gud och tillbe Gud. Han säger tillbe och tjäna. Så det börjar alltid i den andliga kärleksrelationen. Mm. Jag brukar säga till människor, om det är något ni måste vaka över så är den första kärleken. Mm. Och det måste man vaka över varje dag. Ja. Alltså man måste, men du kommer att längta mer och mer att ta den här tiden. Mm. Nu tar jag massor med timmar inför Guds ansikte. Det kanske man inte kan göra på en gång. Liksom, att man måste börja. Men man måste tala om för Jesus. Jag älskar dig, jag älskar din närvaro, jag älskar din röst, jag älskar ditt hjärta. Och då börjar han uppenbara sig. För det här är en andlig kärleksrelation som vi har med honom. Men jag tror man behöver ta åtminstone en halvtimme varje dag på att älska honom. Mm. Och ibland så säger jag så att jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig. Och då säger jag vet det Linda, säger jag. Jag har tjatat den här kärleken. Mm. Och jag känner att det förnyar hela tiden kallelsen. Och jag har ju, kan man säga, varit trogen det som Gud har kallat mig till. Mm. Men det går utifrån drivkraften av att jag älskar honom. Men det här är jätteviktigt. Ja. För han skriver till församlingen i Efesus Jesus. Det är jätteallvarligt egentligen. Då säger han till den här perfekta församlingen. Mm. Jag skulle ge dem stora A. De har varit duktiga. De har inte accepterat villolära. De har skött sig och varit uthålliga. Och så säger han till dem. Jag har ett emot dig. Du har förlorat. Mm. Fallit från det allra viktigaste. Den första kärleken. Mm. Och jag frågade honom så här, berätta mer om den första kärleken. Och då sa han, jag vill göra alltihop med er. Jag vill göra alltihop med er. Från det minsta till det största. Alltså en kärleksrelation. Till och med när du går och handlar så vill han vara med. Mm. När du sköter dina barn vill han vara med. Alltså han vill vara med i den här kontakten. Medvetenheten av Guds närvaro hela tiden. Att praktisera Guds närvaro. Mm. Och han sa till mig häromdagen, eller jag har sett det många gånger. Mm. Jag har ju sett så mycket under och tecken på sista tiden också. Mm. Och då sa han så här. Jag kommer inte längre att låta nådegåvorna flöda genom mina händer och dina händer. Jag ska låta nådegåvorna flöda genom mitt hjärta. Wow. Och där kommer de här stora miraklerna. Då kommer vi inte att skada människor. Och vi kommer inte att bli högmodiga. Och det är ju inte bara en gång vi möter Guds kärlek. Utan det är, jag vet också, jag tror det var förra året eller förra året. Så fick du också komma ännu djupare. Ja, Jesus, jag fick det alltså. Det var en besökelsetid. Ja. Jag tänkte jag skulle säga någonting här om en stund om det. Men den här besökelsetiden, när den kommer, missar den inte. Ja.
Därför är det är från härlighet till härlighet. Mm. Och ska vi klara av den här utmaningen, och du är ju ung, det blir svårare tider framöver. Du måste bära Guds härlighet. Mm. Alltså du måste bära det, men också bära det så kraftfullt här inne att du inte skadas av smörjelsen över dig. Mm. För tänk när människor kom, hela stan var utanför Jesu dörr. Ja. Alltså klarar vi av, tänk det bara du när du är ung. Tänk om du får väcka upp en död på riktigt. Mm. Då får du Expressen och Aftonbladet och halva stan utanför din dörr. Kommer du att klara det? Ja, pressen då. Mm. Det blir som fruktansvärd press. Mm. Och Jesus gick rakt igenom allt det här. Mm. För han praktiserade Guds närvaron nummer ett. Mm. Och sen kunde Gud flöda genom honom utan begränsning. Visst är det vackert det? Och dit ska vi. Amen. Jag tror verkligen på det. Vill du bara be över det? Tack, att vi Jesus. Får bara komma in i Guds kärlek. Och vi är så tacksamma här på att din kärlek ska nå det svenska folket. Du lägger kärleken i våra hjärtan till olika grupper av människor. Till människor som lider, de sargade, handikappade, de sårade, de som har gått igenom svårigheter och sjukdomar. Jag ber dig, se Koster och Grejdu, att din kärlek får flöda genom våra liv. Att vi får ha försoningens ämbete. Vi får sammanföra människor med dig, Jesus. Så de får se ditt hjärta. Men också ditt underbara, sköna namn som är över alla sjukdomar, alla omständigheter. Allting som har med det sociala och med könet och med utbildningar och personlighet. Vi får komma in i det här nya livet. Jag ber dig, heliga ande. Låt människor i Sverige få se vad Jesus har gjort för dem. Mm. Så de kan börja dricka av det levande vattnet. Allt det här mörkret och förtvivlan som har kommit genom orena källor. Ska bara läggas åt sidan. Så kom nu, heliga ande, och rusta ditt folk. Rusta förebeden, rusta pastorerna att bära din härlighet i sina hjärtan. Så att din rikedom och din kraft kan flöda obehindrat. Nu ser vi inte det riktigt, Jesus, men vi vet att det är ditt hjärta. Att din kraft ska flöda. Så onda andar, sjukdomar, allt det här mörkret och psykisk ohälsa ska böja sig. För din närvaro och den andliga kärleksrelationen. Så nu säger vi till dig, underbara frälsare. Kom som en duva och vila med din kärlek över vårt folk. Ikväll, Herre, som firar nationaldagen. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Fantastiskt. Så härligt. Så viktigt. Vi ska ta och gå över till en sång. Och sen får vi också en hälsning. Men sen så kommer Linda att få tala också till dig där hemma. Hej, Anna och Peter Fagerlund här. Vi står i Hassela i Nordanstigs kommun. Och vi ska fira Sveriges nationaldag med bön för Sverige. Och vi står här under korset som är placerad mitt i Sverige. Underbar plats att vara på. Ja, vi har mycket att tacka Gud för Sverige, men vi har också saker som vi behöver be för Sverige. För det finns utmaningar i landet idag. Men framförallt så behöver vi be för Kristi kropp i Sverige idag. Men för att Kristi kropp, det speglar också hur det är i landet. Och idag ser vi att det går ett svärd genom kristenheten. Och vad vi behöver göra är att vi behöver be att det här svärdet inte ska splittra oss och ge division i Kristi kropp. Utan vi behöver be att det här svärdet får åtskilja och urskilja det andliga, Guds vilja, Guds rike mot det mänskliga och ja, det demoniska också. Det behöver vi be för. Vi behöver också be för att Kristi kropp inte gräver sig djupare i skyttegravarna och fortsätter att strida mot varandra, utan att de får resa sig ur skyttegravarna, ställa sig upp och börja gå på den höga vägen som Paulus talar om, kärlekens väg, men bara kliva in i sin identitet och den kallas utgårelse som Gud har lagt över Kristi kropp i Sverige. Vad vi behöver be för, det är att Kristi kropp får möta Jesus, får möta Kristi kärlek. För vi ser Paulus, han var en som förföljde sina egna, men han fick möta Jesus. Han fick möta Kristi kärlek och det förvandlade han totalt. Så idag så behöver vi möta Kristi kärlek verkligen, så får förvandla Kristi kropp i Sverige. Men vi behöver också få se att Guds kraft får bli förlöst i Kristi kropp i Sverige idag.
Paulus han säger, han skriver till Korint, församlingen och Korint, och säger så här: jag vill komma till er, jag kommer snart till er. Och då kommer jag se, kommer jag ta tempen på hur det är hos er. Då kommer jag till er och så kommer jag se, finns kraft utgjuten i församlingen? Eller är det bara massa ord, massa predik och så vidare? Vad vi behöver se är att Guds kraft blir förlöst. Och vi får se under tecken och mirakel börja ske. Så att vi får se det normala kristna livet som är ett övernaturligt liv. Det behöver vi be för idag. Så låt oss be för Kristi kropp. Låt oss att Jesus förvandlar oss och att Guds kraft blir verksamt. Amen. Gud välsigne dig och ha en helt underbar dag idag. Amen. Amen. Den största tragedin i mänsklighetens historia, den kanske du känner till, det var när Gud förlorade människosläktets hjärta. För han skapade ju människan till en andlig kärleksrelation och önskade att alla behov som människan har skulle mötas genom den andliga kärleksrelationen. Och i Bibeln står det att Adam och Eva, de lyssnade på ormen och det hände något i deras hjärta. De skilde sig från Gud. Och nu kommer den här frågan som är, det är alltså Guds fråga till hela mänskligheten, inte bara till Sverige utan till hela mänskligheten, när han ställer den här frågan: var är du? Var är du? Han ställer den frågan till barnen, till de vuxna, till människor i olika länder. Var är du? Han lokaliserar oss. Och det står ju här i Bibeln i kapitel 3, första Moseboken, att på eftermiddag mot kvällsbrisen så börjar Gud vandra i trädgården för att få den här relationen med Adam och Eva. Och då ser han dem inte, de har liksom gått bort och gömt sig, så säger han: var är ni? Var är du? Och då säger de så här: vi hörde ljudet av dig i lustgården och blev rädda eftersom jag är naken, därför gömde jag mig. Och det är så här att många gånger när man möter Gud och ser hans härlighet och närvaro, så ser man att man är naken. Och allt det där som man har försökt sätta på sig är bara fikonlöv. Och då ska man inte gå och gömma sig, då ska man komma och säga: här är jag, Jesus. Ta hand om mig, fyll mig med din ande, föd mig på nytt. Göm dig aldrig för Gud. Jag har fått en sån fantastisk besökelsetid av Herren för drygt ett år sedan. Och det kom just med de här orden. Jag ska bara säga det kort för det. För jag tror att många av er som ser mig nu älskar Jesus. Men du kommer också få den här frågan. Han kommer att lokalisera dig. Var är du? Och det var en dag när jag satt och jobbade med administration. Då kom Herren till mig och sa: Linda, var är du? Och då svarar jag honom: du vet ju vars jag är, Jesus. Jag sitter här och jobbar med administrationer och det är inte särskilt roligt. Och så gick det några veckor och så kom han tillbaka och sa: Linda, var är du? Och då sa jag: Jesus, du vet ju vad jag är. Jag håller på att jobba med bibelskolan nu och det är jättemånga saker. Och så tänkte jag efter och så här: får inte jag säga något mer? Kommer han en tredje gång ska jag svara på ett annat sätt. Jag tänkte: låt han komma en tredje gång, för jag hade bestämt mig vad jag skulle svara. Och sen kom han en tredje gång, flera veckor senare kom han och sa: Linda, var är du? Och då sa jag: Jesus, jag är här inför ditt ansikte och jag älskar dig. Då kom Guds ande över mig och Gud sa: nu Linda, ska du stanna kvar inför mitt ansikte och jag ska föra dig in i mycket, mycket djupare andlig relation med mig än du har haft tidigare. Och jag sa: hur ska det gå till, Jesus? Och först sa han så här: du ska ta en hel vecka i bön, isolerad. Och jag vill lära känna dig och du ska lära känna mig. För om du ska kunna tjäna mig den yttersta tiden måste du bära min härlighet på insidan. Och höra min röst och känna min närvaro. Och jag fick den här nåden. Jag ska säga att det var inte lätt där. Jag hyrde en stuga långt ut i skogen. Det var inga kontakter med någon. Och sen fick jag vara inför hans ansikte. Jag tror det var 8-9 timmar varje dag under en hel vecka. Och han uppenbarade sig gång på gång på gång. Och jag såg hans härlighet. Även om jag vet idag att det är så som min spegel, så såg jag hans härlighet. Jag såg hans ansikte. Och sen sa han till mig: Linda, nu ska du få stanna kvar ännu längre inför mitt ansikte. Och jag sa: hur ska det gå till, Gud? Och så sa han: du har ju semester nu 2 veckor. Ge mig den semestern. Och så är du inför mitt ansikte 7, 8, 9 timmar varje dag i 2 veckor.
Man ska säga att det hände saker i mitt liv. Det var någonting som brast på insidan. Och jag vet inte vad det var som brast. Jag tror att det var någonting som brast. Någon slags begränsning som brast. Och jag märkte efter de 2 veckorna. Det var som att jag hade ingen fruktan. Jag har inte haft så mycket fruktan i mitt liv. Men jag är ju i många farliga länder och många utsatta situationer. Men det var som att någonting brast. Och så sa Herren till mig. Linda, sa han, alabasterflaskan. Den bär du på insidan och den måste brytas för att min härlighet ska nå en döende värld. Och jag märkte nu när jag var i Filippinerna för några veckor sedan. När Guds härlighet kommer, när Guds närvaro kommer, då förvandlas människors liv. Och då ser man också att det är Gud som träder fram och gör det här verket. Han helar, han upprättar och han får människor att ändra kurs i livet. Och jag kommer särskilt ihåg en flicka som kom till den här stora konferensen, för det var säkert över 1000 ledare som var där, som hade tänkt att ta livet av sig tillsammans med sina barn. Men Gud är så god och underbar, så när hon hade tänkt tanken ut så kom det någon och sa till henne, när vi åker på konferensen, där fick hon sitt liv förvandlat. Och dödens makter bröt så hon fick del i Guds härlighet. Jag har liksom sett hur Guds härlighet förändrar våra liv och jag vet, vi kommer att få stora utmaningar i Sverige. Vi kommer att få stora utmaningar utöver hela världen. Men utan Guds härlighet så kan vi inte bära smörjelsen. Och jag sa i intervjun också att utan Guds härlighet så kommer vi att gå sönder när Guds kraft börjar manifestera sig. Jag har sett så många ledare och så många människor som bara faller där för det blir för mycket tryck. Och där kan vi se på Jesus och på hans lärjungar. De prioriterade det inre livet med Gud. Och då kunde de bära den här kraften. Under och tecken. Genombrott, apostolisk smörjelse. Utan att gå under på insidan. Så mitt ord till dig som ännu inte känner Jesus. När han ropar på dig nu. Var är du? Gå inte och göm dig. Även om du har massor med synd och mörker i ditt liv. Gå honom till mötes. Han kommer att krama om dig och säga. Vägen är öppen till Faderns hjärta. Och jag har ett nytt liv till dig. Som du ska få. Ett liv där du kan få alla dina. Ska jag säga, alla dina identitetsproblem, alltså den här längtan efter kärlek, efter att vara sedd, efter ömhet och allt där, det får du möta genom Jesus Kristus rakt in i Faderns hjärta. Så göm dig inte. Han vet ändå vars du är. Spring rakt in i hans famn och säg, här är jag. Bryr inte om du tycker du luktar illa och det är skam och det är mörker i ditt liv. Bara spring in i hans hjärta. Och du som älskar Jesus, bär försoningens ämbete. Be i mötet med människor du möter. Du kanske möter människor som inte tror som du och har andra teologier och allt det här. Be till Gud och säg så här, Gud, ge mig en ingång så jag kan få välsigna. Ge mig en ingång, Gud, så jag kan sammanföra människor med ditt hjärta, Jesus. Och Gud kommer att öppna så många dörrar för dig. För alla människor längtar efter Gud. De gör det, fast det inte syns på ytan. Därför det står ju i Bibeln, Gud har lagt evigheten i människornas hjärtan. Men kärlekens nyckel öppnar människors hjärtan. Herren frågade mig för en tid sedan, så sa han så här, vill du ha huvudnyckeln? Ja, jag vill jättegärna ha huvudnyckeln, sa jag. Jag vill ha huvudnyckeln. Jag tänkte på hotell där någon ska städa så kan de komma in i alla rum. Och då sa Jesus så här, huvudnyckeln är min kärlek. Och har du min kärlek så kommer du kunna öppna tillsammans med mig alla nyckellås. Även de som är liksom stängda. Fulla med skräp, fulla med smärta, fulla med synd, så kommer han att kunna öppna varje hjärta. Och sen sker den här förvandlingsprocessen. Så göm dig inte för Gud. Jag vet ju ibland att människor gömmer sig när det är riktigt jobbigt. För de ser att de är nakna. Allt de har lagt på sina liv av social status, av utbildning, av alla sådana här fikonlöv. Så ser man ändå att man är naken. Släng fikonlöven och så springer till Jesus och säger, klä mig i rättfärdighetens klädnad. Och det vill han göra. Så Gud välsigne dig. Nu ska jag be en kort bön för dig. Att Herrens ande ska få röra vid dig där hemma. Och du som inte ännu känner Jesus, nu bara träd fram. Han är så kärleksfull. Han säger inte, var är du? Han säger, var är du? Det är så kärlek i hans röst. För han längtar efter just dig. Så kommer du och säger, här är jag, Jesus. Och du som är kristen, alltså om han kommer till dig och säger, var är du?
Lyft inte fram vad du gör och lyfter fram dina jobbiga saker i ministry. Säg, här är jag Jesus och du är den viktigaste personen för mig. Och jag tänker ge dig all tid och lägga undan saker. Och jag har ju märkt att jag jobbar mycket, mycket bättre. Sen jag ger massor med tid till Jesus. Jag ser inte på TV:erna längre. Jag lyfter aldrig på böckerna mer. Utan jag tillbringar mycket tid med Gud. Och du kan ju få 4-5 timmar. Jag kan få 4-5 timmar. För att när jag inte gör andra saker så säger jag, nu ska jag bara älska Jesus. Så kom nu helige ande. Och så rör du vid Sveriges folk, de som ännu inte känner dig Jesus. Rör vid dem. Rör vid dem. Låt dem få höra din varma, kärleksfulla röst när du säger till dem, var är du? Kom fram då och säg, här är jag Jesus. Och jag sitter här med min smuts och min synd och allt det här jobbiga i mitt liv. Och så håller han om det med sina kärleksfulla armar och ger den himmelska kyssen och säger, det här kommer att gå bra. Det här kommer att gå bra. Och jag ber för dig också som känner Jesus men har blivit upptagen med så många olika saker. Bara kom in i hans närvaro och älska honom. Och Gud kommer att förnya kallelsen i ditt liv och smörja dig med sin ande. Så de här fantastiska sakerna han har tänkt för dig måste skrivas in i den andliga kärleksrelationen. Annars kan det inte bära frukt, då blir det bara något mänskligt som du och jag hittar på. Nu hoppas jag att du får fortsätta med en väldigt fin kväll för Sveriges nationaldag och tacka Gud för Sverige. Tacka Gud för sjukvården, tacka Gud för möjligheten att få utbilda dig i Sverige. Jag reser i så många, många fattiga länder och det är så mycket nöd. Men nu ska du få en hälsning från några av våra trossyskon. Så Gud välsigna dig och fortsatt fin kväll. Älskade systrar och bröder i vårt underbara Sverige. Idag är det vår nationaldag. Det är en speciell dag på många olika sätt. Vi firar ju 500 år sedan Gustav Vasa kröntes till kung här i Sverige. Och även om han kanske hade en massa olika sidor som inte direkt var bra, så var det någonting som faktiskt var fantastiskt med honom. Det var att han faktiskt var delaktig att bryta ner många religiösa krafter i Sverige. Så att vi fick en frihet på det området. Och samtidigt så fick vi vårt egen underbara bibel på vårt eget språk. Så för första gången så kunde vi som svenskar läsa Guds ord på vårt eget språk, vilket var helt fantastiskt. Jag hade en god vän som myntade ett uttryck. Han sa så här att Sverige är ett kristet land och ska så förbli. Och han bad ut det här 12:00 varje dag under sitt liv här, största delen av sitt liv här på jorden. Och det uttrycket tycker jag är så fantastiskt. Och jag tror att vi behöver tala ut det ordet varenda dag. Att Sverige är ett kristet land och ska så förbli. Vi befinner oss i en otrolig svår tid i vårt land. I kristenheten. Och jag tänker på speciellt det som Jesus säger i Uppenbarelseboken till församlingen i Thyatira. Han talar ju till flera. Han talar till 7 församlingar. Men han talar speciellt till den församlingen och sa att det fanns en ande som påverkade den församlingen, vilket gjorde att man undervisade saker som gick emot Guds ord, vilket förledde Guds tjänare att leva i otrohet, i sexuell lössläppthet. Älskade vän, det här är precis det som händer i vårt land. Nu är det nationaldag, då kanske man tänker så här, ska vi inte säga någonting positivt nu? Men det här är det som ligger på mitt hjärta. Och det är det som måste förändras i vårt land. Vi kan inte fortsätta att kompromissa på det sätt som vi gör. Vi måste som församling leva efter det sanna ordet om vi ska kunna förändra det här landet tillsammans. Så jag vill bara be tillsammans med dig nu. För det jag och min fru Carolina brinner för i vår församling, det är att det här landet ska få möta Jesus Kristus på nytt. Att det ska komma en väckelse in i våra församlingar där vi predikar ordet som det står och följer Guds ord. Det är bara då som vi kan förändra det här landet. Så nu vill jag bara be tillsammans med dig. Och låt oss bara förena oss i en bön där vi ber för vårt land och en väckelse som ska förändra det här landet. Älskade Fader i himmelen, jag kommer inför dig i Jesu namn. Jag tackar dig Fader för att vi får be för vårt land den här nationaldagen 2023.
Vi ber, Fader, för vårt älskade land Sverige. Vi ber om beskydd över våra gränser. Vi ber om beskydd över Kristi kropp i vårt land, Fader. Att vi ska predika ordet precis som det står. Och att vi inte ska kompromissa på något område. Så att vi kan vara med och se en förändring i det här landet. Jag tackar dig, älskade Fader, att du hör dina bön, du hör våra böner som kommer ifrån ditt folk här i vårt land. Jag tackar dig, älskade Jesus, att du ska vidröra vårt land. Du ska vidröra varje troende kristen i det här landet så att vi tillsammans kan få se en förändring. Jesus, förlåt oss. Förlåt oss att vi har varit undermåliga när det gäller vår tro på ditt ord, Fader. Att vi har kompromissat. Förlåt oss, Herre. Vi bara omvänder oss inför dig så att du kan förändra våra liv. Jag ber i Jesu namn. Amen. Jag tror att Gud har all makt att förändra vårt land. Men då måste vi stå tillsammans och mena allvar med det liv som vi lever för honom. Jag vill önska dig en Guds välsignelse och en underbar, härlig och välsignad nationaldag. Gud välsigne dig. Ja, det var Lennart Torebring som gav den hälsningen och den bönen. Och jag tycker att man kan ana en ton den här kvällen och en ton i de olika videohälsningarna och de teman som kommer upp, att det är något slags allvar, och då menar inte jag det här religiösa allvaret som alltid är allvaret, utan ett allvar i anden. Nu sitter jag här, jag har privilegiet att sitta med Mats Selander, välkommen hit. Oh, tack. Ber om ursäkt om jag var otydlig med tid och grejer. Fick du stressa hit nu? Eller? Nej då, det gick bra. Det gick bra, vad bra. Ja, men härligt att ha dig här. De flesta vet ju vem du är som tittar på det här, men jag tycker det är kul ändå att ge lite bakgrund och en presentation. Men innan vi gör det, nationaldagen, är det någonting man behöver fira överhuvudtaget, eller vad tänker du? Jag har ingen aning, om jag ska vara ärlig. Jag har aldrig firat nationaldagen, jag har inga traditioner kring det. Jag, i princip tycker jag det låter väldigt bra. Absolut, men och från ett kristet perspektiv, att be för Sverige, lyfta upp Sverige så här som ni gör i den här kanalen nu, det tycker jag är jättebra. Men privat vet jag inte vilka, man kan ju inte dansa små grodorna, eller vad ska man göra? Jag vet inte riktigt hur man gör det här. Jag har ingen aning. Vi har ju... Är det någon som vet? Ja, jag vet de som vet. Till exempel norrmännen. Ja, de vet ju. Ja, exakt. Och lyfta med flaggor. Ja, jag känner mig nästan lite så här pinsam idag. Vi har en ukrainsk familj som bor i en lägenhet som vi ger ut. Ja. Och de har alltid sin flagga. De gratulerade på den här stora dagen. Jo. Jag tänkte, vi har ingen flagga, vi måste skaffa en flagga. Men kan det inte vara så också att om du har varit med om tuffa tider som krig och sådär, så värderar du plötsligt nationen på ett annat sätt? Ja, men så är det väl, och vi har ju levt i Sverige i mer än 200 år i fred, och det ska vi tacka Gud för. Men vi har också, ska jag säga, i mina ögon så har det ju inte alltid varit så hedervärt, våran neutralitet. Vi hade inte direkt något försvar. Vad var det? Jag hörde någonstans att vi hade 5, 6, 7 flygplan att sätta emot Tyskland under andra världskriget. Vi var ett väldigt svagt land, alltså det var kanske klokt att inte kastas in i kriget. Men vi har ju hela tiden lite grann kompromissat och ställt oss mellan öst och väst och aldrig tagit ställning. Och vi har heller inte, vi ärvde nog lite grann av den här skammen över nationen som Tyskland fick efter andra världskriget. När det blir fult att vara stolt över sitt land. För då blir det rasism och nationalsocialism och sådär av det. Så har vi dessutom sekulariserats väldigt mycket, så vi har tappat vårt kristna arv, våra kristna värderingar i väldigt hög grad. Och då finns det inte så mycket i historien att vara stolt över. Och glad över på något vis. Så den här moraliska
sältan på något vis i att wow, vi har stått upp här mot ondskan. Nej, det är svårt att få den känslan i Sverige, och det är väldigt synd egentligen, för att vi har ju våra hjältar. Det har vi ju, jag menar, Raoul Wallenberg och så där. Det finns hjältar i svensk historia, men vi har blivit ganska historielösa, tror jag. Och andligt vilsna i det här. Så, och jag är en del av den kulturen och den traditionen också, vilket jag märker på nationaldagen. Jag vet inte hur man ska bete sig. Det finns ju mycket att fira om man tittar på den kristna historien bakåt i tiden. Nu sitter du och tänker så här, du glömde presentera mig. Ja, det gjorde jag. Ja, när man ringer dig så får man veta att man får välja vad man har för ärende. Om man söker dig för att du är med i Apologia. Ja, ja, ja. Som är de som ger rationella skäl för att tro på Gud. Ja. Du är också med och leder i Kristna Värdepartiet. Ja, just det. Och den tredje missar jag. Vad var det? MRO, Människorätt för ofödda, där vi står upp för de oföddas människovärde. Väldigt tydligt. Ja, genom till exempel att 1 maj har en helt annan, går ett helt annat demonstrationståg. Ja, du såg vår lilla Facebook-demonstration. Jag höll upp en liten skylt där. Jo, nej men jag är väl sådan att jag krockar väldigt mycket med svenska individualistiska och sekulariserade värderingar. Mm. Och på något vis så ligger det på mitt hjärta. Jag är väl en sån här, jag önskade att jag var lite mer karismatisk, alltså hörde Guds röst och så här. En del gör ju det, och jag känner mig som en andlig sten liksom. Så där. Men då tänker jag att Gud kan ju få stenarna att ropa, så då är det kanske ingen fara då att jag är som en andlig sten. För Gud kan ju göra saker ändå, va? Mm. Men för mig blir det då lite så att jag får ett heligt måste. Mm. Så här. Mm. Ja, men det här måste hända. Det är ett heligt måste. Och då blir det sådär, ja, och jag kan göra det. Ja, och då får jag kavla upp ärmarna och göra det. Mm. Och det är så jag tror att Gud har lett mig in på de här sakerna som jag nu då, så att säga, satsar på och försöker leda så gott jag kan då. Mm. Så det, ja, men sen är det ju väldigt mycket Guds ord som jag på något vis faller tillbaks till gång på gång. Mm. Så är det. Jag är väldigt övertygad om att Gud finns. Gud har uppenbarat sig, han har kommit oss nära i och genom Jesus. Jag menar, jag var ju som 14-åring var jag ateist, helt övertygad om att Gud finns inte. Och på ett väckelsemöte som jag hade blivit inbjuden till så bad jag min första bön. Och det var liksom ett års funderande innan det. Mm. Och då bad jag min första bön, Gud, om du finns då vill jag tro på dig eller något sånt där. Och då föddes tro i mitt hjärta, och jag liksom reagerade med min tonårsattityd så där. Shit, Gud finns. Mm. Jag tror. Ja, är det så här man blir när man blir hjärntvättad ungefär, va? Så väldigt mycket känslor och känslor som krockade, för det fanns både en längtan men också en känsla av att det är lite pinsamt det här med kristen tro. Och det är mossigt, det är liksom inte aktuellt, det tillhör det förgångna på något vis. Och psykologiskt är det lite sådär. Mm. Ja. Det var liksom därifrån jag kom. Blev du rädd över det? Jag tänker just psykologiskt, jag överlåter mig nu till någonting som gör mig knäpp. Ja, samtidigt så var det så här att jag hade ju ett resonemang bakom. Ja. Och det resonemanget var så här. Att om Gud inte finns, livet är meningslöst, då spelar det ingen roll om jag är psykologiskt knäpp eller ej. Det spelar ingen roll. Och det är ett argument som håller än idag. Ja, jag tycker det. För mig så faller jag ju tillbaks till det. Nu kan jag inte tvivla så mycket de senaste 10 åren. Men innan mina 10, 15, 20 första år som kristen så fanns ju den där gnagande känslan. Men är det här bara ett luftslott? Men nu, nej, det är för mycket som vittnar hela tiden om att det är att Gud finns och att det är Guds värld vi lever i och att vi är skapade till Guds avbild. Det är för mycket av Guds fingeravtryck var vi tittar. Inte bara i det övernaturliga utan i det naturliga finns det en massa gudomliga fingeravtryck som när man tar dem på allvar, vilket man måste göra i praktiken om man ska leva som en människa. Man måste tro på fri vilja, man måste tro på moral, man måste tro att man har ett medvetande och att allting inte bara är kemi och fysik.
Alltså det är en massa sådana här saker som folk tror på. Och som inte går ihop med en ateistisk världsbild. Det går ju inte att vara ateist. Eller jag menar, det går att bekänna det och tro det. Och det går att tro att man är det. Men det går inte att vara det. På riktigt alltså. Skulle jag hävda. För man, då måste man överlåta sig till inkonsekventa övertygelser hela tiden. Man kommer bli arg på, när någon sparkar en på smalbenet utan anledning. Vad gör du din idiot? Då är det ingen som säger så här. Ja, det var initialförhållandena och naturlagarna som gjorde att min fot sparkade på ditt smalben. Men vadå? Jag hade inget att välja mellan. Jag kunde inte välja. Det finns ingen frivilliga. Nej. Det är ingen som kan tro på det där. Det där har du skrivit om också. Ja, det har jag ju. Bland annat ingen mobil utan Gud. Ingen utan Jesus, ingen mobil i fickan. Ja. Ja. Alltid. Ja, den är ju rolig. Och den är till lite för att ungdomar, gymnasieungdomar ska liksom kunna plocka upp en bok och lära sig att utan kristen tro hade vi förmodligen inte haft mobiltelefoner. Vi hade förmodligen inte haft modern vetenskap överhuvudtaget någonstans på jordklotet om det inte vore för kristen tro. Det är vad vetenskapshistoriker säger. De säger inte att det absolut är så. Men förmodligen är det så. Vad är argumentet? Argumenten är flera stycken. Men bland annat sådana saker som att för att modern vetenskap ska funka så måste man tänka på ett visst sätt. Mm. Och vad är det för tankar man måste ha? Man måste tro att det är en värld som hänger ihop, så att säga. Man måste tro att det finns en enhetlighet så att den mätning du gör idag faktiskt gäller imorgon också. Och den gällde för 500 år sedan med, i en viss mening. Alltså, när du får en enhetlig bild av naturen och det kan man inte ha om man tror på en massa olika gudar som har ansvar för sitt lilla område. Mm. Då får du aldrig ihop den bilden. Men tror att det är en gud, monoteismen, som är förnuftig, som har skapat ur intet, då betyder det att denna förnuftiga gud har förnuftig koll på varenda lager ända ner till noll i tillvaron. Och det betyder att när du skrapar, för vetenskap handlar inte om vad du ser så mycket som det handlar om det som finns bakom ytan. Mm. Atomer eller nebuloser, sånt där. Ja, du kanske ser effekten av det, elektroner, men du ser inte elektronen, du ser inte de här sakerna. Utan det är teorier om vad som finns bakom ytan. Och när du börjar skrapa på det där och kommer till nästa lager och nästa lager, då måste du tro att det nästa lager som jag inte har koll på är förnuftigt. Och förnuftigt på ett sånt sätt att jag som människa kan förstå det. Mm. Och det är exakt vad kristen tro levererar. Det är precis den myllan av övertygelser som kristen tro säger. En Gud har skapat allting på ett förnuftigt sätt och vi är skapade till hans avbild. Så vi kan tänka hans tankar efter honom och förstå skapelsen. Vi behöver inte vara rädda för naturen. Vi ska inte exploatera den. Men den är inte demonisk och läskig heller. Utan den är naturlig och vi ska lära känna den, vi ska förvalta den, vi har det mandatet, vi har den möjligheten. Det här, den här världsbilden, den bibliska världsbilden, är den mylla i vilken antik vetenskap, mycket grekisk tänkande, lite grann romersk, det är där i den myllan som det här fröet växer upp och blir modern vetenskap. Utan kristen tro så hade vi haft antik vetenskap. Och antik vetenskap hade fel i nästan alla faktapåståenden som den gjorde. Det var alkemi, inte kemi. Det var astrologi, inte astronomi och så vidare. Så det är det kristna tänkandet och den bibliska världsbilden som och det är därför som vetenskapsmän som är ateister är väldigt inkonsekventa, för de tror de på modern vetenskap, så tror de på kristna övertygelser som har bakats in i det vetenskapliga sättet att tänka, och de vet inte ens att det är kristna övertygelser de har, för de tror bara på vetenskap. Pytsan heller. Du tror på en massa obevisade saker som ligger i själva grunden för hela det vetenskapliga tänkandet. Och det här har ju vetenskapshistoriker och vetenskapsfilosofer kartlagt väldigt mycket. Så det här är ju inte jag som hittar på. Jag rapporterar vad de säger. Och visserligen med en kristen fernissa och en kristen inspiration och glädje över det hela. Men grundstoffet kommer från vetenskapshistoriker. Och de kan det är många ungdomar som förlorar sin tro när de kommer till universitetet. Ja, det är många som gör det. Ja. Och det är helt i onödan, ja, skulle jag säga. Och det är väl en av de saker som apologia, yep, brinner för, att rusta människor för att möta argument som verkar så övertygande om att Gud inte finns utan allt är bara naturliga orsaker. Och ja,
Alltså jag skulle säga så här, hade vi ateismen, då hade vi inte haft modern vetenskap. Mm. Alltså jag menar, ska vi börja med slump eller med ingenting? Ja, då kommer vi ingenstans. Mm. Det är så enkelt är det. Vi måste tro på något. Och vad är det vi tror på då? Vi tror på, i begynnelsen var logos, ordet, förnuftet. Gud förstås. Men en förnuftig Gud, en rationell Gud. Inte en Gud, inte rationell i den här meningen, fyrkantig så här. Men en Gud som är konsekvent. En Gud som vi kan lita på. En Gud som aldrig kan ljuga. Därför att han är sanning. Han är förnuft. Mm. Han har full koll. Han har all kunskap. Det är den källan till hela tillvaron som vi tror på. Som vi förtröstar på. Och utan den förtröstan så kommer du liksom inte tro att den här tillvaron är förnuftig och begriplig. Det är kristen tro som har gett oss det. Och det är så himla irriterande när ateister tror att de är så himla vetenskapliga. Alltså de, filosofiskt talat så är det jättetröttsamt, ärligt talat. Mm. Det låter ju som att jag är väldigt högmodig när jag säger så här. Men det är min genuina övertygelse. Mm. Utifrån det jag har läst. Det finns ju enorma, jag tänker, som ett tag var det som att kristna var bortsvepta från den rationella spelplanen. Ja. När den intellektuella diskussionen pågick. Men vilken comeback! Jo, det kan man väl verkligen säga. Jo, det finns många områden där det är comeback. Men grejen är, det är inte bara att vi är bortsvepta, utan vi har ju också lämnat walkover. Ja. Ibland så har vi ju haft en felaktig respekt för det här som gjort att vi dragit oss undan. Jag upplever inte att det är så nu. Jag tycker att det är en bättre självförtroende. Ja. Många så skickliga som du till exempel. Ja, tack för det att du tycker så. Ja, det var roligt. Ja, som är som en enorm resurs för oss som inte är lika klipska. Ja. Vi kan bara sno lite av era argument. Men framförallt så kan man ju vaccinera ungdomar mot de enklaste och sämsta argumenten de får möta på när de kommer till universitet. Det kan man göra. Det som bekymrar mig är väl att vi har en kristenhet som kanske i ganska hög grad fortfarande förlitar sig på hjärtats tro. Det är inte fel att förlita sig på det. Men där apologetiken, man klappar oss på axeln och säger bra att ni finns. Mm. Vi har apologetik i vår församling. Vi hade ju en konferens för 5 år sedan. Men vänta nu, det måste integreras i självaste arbetet, i själva sättet att tänka. Hur ska du göra när du får ungdomar som börjar på universiteten? Vi måste ha det här levande i våra församlingar. Och det tycker jag, det är på gång, men vi är inte där. Och det längtar jag efter att se. Inte för att apologetiken är liksom universallösningen på alltihopa, men det är som en vitamin i kostcirkeln. Och har man underskott av den, då kan man bli väldigt sjuk. Och jag skulle säga att vi har haft lite för mycket underskott av det. Särskilt bland bibeltroende, varmt troende kristna. Där har vi ibland varit rädda för det förnuftiga och det intellektuella. Och vi har trott att vi inte har något att komma med där. Ja. Och det är det som... Just att det är lite... Där har vi lurat oss själva, eller gått på en nit. Ja. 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 Nu snuddar vi in här på läget i landet med församlingar och sådär. Och nu är det nationaldag och vi liksom håller på att be för vårt land. Och vi liksom, som jag sa, var inne på tidigare, så är det just det här allvarliga tonen. Jag vet inte varför det är så allvarlig. Varför är det så allvarlig ton? Jag tror att det är allvarligt för att jag tror att vi kristna också upplever mer och mer att den sekulariserade kulturen och samhället trycker på, trycker på, trycker på. Vi lever i en kultur som är en sorts mild totalitär kultur, skulle jag säga. Och vi håller på och funderar på hur ska vi tror på det vi tror på, vi vill förkunna det. Men vi vill inte att människor ska bli arga på oss. Vi vill inte stöta bort människor. Vi vill att de ska förstå att Gud älskar dem. Och då tonar vi ner vissa saker i Bibeln som vi tänker hotar. Mm. Och sen så kommer journalister och skriver om oss och vad vi egentligen tror. Och då blir vi ännu mer nervösa och tänker, åh, hur ska vi göra nu? Och så är det en del som går över nästan till andra sidan i vissa frågor och tycker, nej, men nu måste vi släppa på det här. Och Bibeln haft fel, eller vi har missförstått Bibeln i 2000 år, eller någonting sånt där. Och det är precis den här oron som jag tycker att svensk kristenhet i väldigt hög grad präglas av. Både ledare och vanliga kristna. Och i mitt fall är det så att jag
har ett motgift mot den här oron. Och en del av det motgiftet är apologetiken. Mm. Jag tror att den helige ande och det Gud talar, det är det viktigaste motgiftet förstås. Men apologetiken att faktiskt ha tänkt igenom saker utifrån Guds ord och kunna ge argument och goda skäl. Precis som Paulus när han säger det sanna och förnuftiga ord jag talar. Han hade koll, han hade koll. Och vi måste skruva på huvudet, för vi ska älska Gud med vårt huvud också. Och det går liksom inte att klara sig utan någon del. Vi måste ha hela rustningen på, även frälsningens hjälm så att säga. Vi måste ha diakonin, händerna, vi hjälper människor. Där har vi har varit ganska bra där. Mm. Tittar vi på karismatisk väckelse, kristendom, hjärtats tro, vi har varit ganska bra där. Det jag tycker att vi saknar mycket, det är det intellektuella och det är det genomtänkta. Inte då bara i relation till en omvärld utan också i relation till våran egen praxis. Mm. Och pröva profetiskt tal. Ja, men det gör man genom att tänka, genom att vara vis, genom att ställa viktiga frågor. Har vi inte ens lärt oss att ställa frågor? Är det fult att ställa frågor? Är det oanligt att ställa frågor? Ja, men då har vi på något vis, då växer vi inte i den visheten. Det är ansträngande i alla fall. Det är ansträngande, men kolla, Jesus han diskuterar ju med lärjungarna. Det är frågor och svar hela tiden. Det är debatt, det är diskussion. Mm. Och Jesus verkar inte ha något emot några frågor. Han kan ha något emot motivet bakom frågan. Och han kan se det och han kan svara på den fråga som borde ha ställts. Mm. Så att säga, va? Han går rakt förbi. Ja, så han är ju smart så, va? Men i princip har han ju inget emot frågor. Särskilt inte ärliga frågor från en sökare och ett öppet hjärta. Här tycker jag... Men sitter det här ihop? Ja. Sitter det här ihop med att det du var inne på först? Den här undfallenheten som jag tycker personligen. Jag har ju andra influenser i min familj och min släkt. Mm. När min fru första gången hälsade på så undrar hon efteråt att vi bråkade. Jaha. Jag visste inte vad hon menade riktigt. Nej. För att jag har lite tysk i min... men det vi var inne på först här med att det finns en slags skam, undfallenhet, inte våga stå utan hellre vara beredd att kompromissa, ändra lite, ta bort, det spelar ingen roll. Ta bort lite där i det där. Ja. Vad kommer det därifrån? Ja, men delvis är det väl mänskligt, va? Men sen kan man ju säga att den här konfliktundvikande rädslan på något vis har kulturella kläder. Och jag vet inte om det kommer. Jag kan inte säga, jag vet faktiskt inte. I den svenska mentaliteten så har vi ju haft en väldigt stark individualism sedan långt tillbaka. Mm. Jämför man Sverige med andra länder i Europa så har vi haft en väldigt stor fri ett bondesamhälle där bönder har varit fria och inte under adeln och sådär. Så vi har haft den här, vi är en kultur av fria starka män så att säga, från medeltiden och framåt, va. Och det kan man, då ska man inte vara undfallen, och det tror jag inte vi har varit, men jag tror att den här individualismen har vuxit och sekulariserats och då har den blivit nästan en ny statsreligion och då blir det lite så att nej, du får inte tycka och tänka någonting som trampar någon på tårna. För det nya allra heligaste, det är vad du känner, det är vad jag känner, det är vad de känner, vad var och en känner och tänker. Och det får man inte kränka. Det här är inte hela sanningen. För grejen är den att när mitt allra heligaste består av kristen tro och en kärlek till Herren och en överlåtelse där jag säger, Herre, jag dör. Jag vill att du ska ha all makt i mitt liv. Jag vill att du ska leda mig. Din vilja, inte min. Det är det jag längtar efter, Gud. Det är det jag vill. Ja, då... Ajabaja. Så får man inte känna. Så det är en viss typ av individualism. Sekulariserad individualism. En individualism som säger individen är den högsta moraliska auktoriteten. Och det är precis den individualismen som jag som bibeltroende inte har. Utan min individualism säger det är Gud som är den högsta auktoriteten. Och det är han som älskar individen. Han har skapat den till Guds avbild. Och det är i kraft av det och den relationen som individen kommer till sin rätt. Och blir han eller hon som Gud hade tänkt från början. Och det är där friheten ligger. Det är där glädjen och saligheten och lyckan ligger. Det är då du förverkligas. När du dör från dig själv. När du säger att Gud är Herren, inte jag. Det är då du kommer till den rätt. Det där är ju en bakvänd form av individualism. Den tror jag på. Men så där får man ju inte tänka. Utan man måste ta tag i sitt eget liv. Och så får man definitivt inte kränka någon annan genom att ha en åsikt om
Att nej, men nu lever du fel, det där är inte Guds vilja. Fortsätter du på den vägen så kommer du till evigdom och då kommer du dö i all evighet. Det där är ingen bra idé. Så där får man inte tro. Så du säger ju att vi har tagit bort, vi predikar inte omvändelse längre. Nej, det är den viktigaste punkten tror jag. Det var det jag ville prata om ikväll. Omvändelse. Det är omvändelse som jag tror är det viktigaste. När man tittar i Bibeln, så nu har inte jag kollat det här. Jag skulle vilja göra det, han är inte riktigt med det. Men jag skulle vilja kolla, vad är det för känsla som Gud uttrycker mest i hela Bibeln? Och min gissning är att vrede förmodligen är den vanligaste, eller den, en av de absolut vanligaste känslorna som vi får från Guds hjärta i Bibeln. Det är vrede. Gud är inte nöjd, han är inte glad. Han är besviken, han är arg, han är upprörd. Det finns så mycket ondska och i varenda människas hjärta så finns det där. Det är mycket sorg och vrede. Och då är inte den här liksom vreden så här, jag hatar er. Nej, nej, nej. Det är kärlekens vrede. Det är vreden. För jag, precis som Jesus säger till fariseerna, liksom, ve er, ve er. Jag föreställer mig att han gråter när han säger det här. Det är inte hatets vrede, det är kärlekens vrede. Och vad är lösningen då? Vi har ju massa ställen, jag tänker på Jeremia 15 här. Men Herren sa till mig, även om Mose och Samuel trädde fram inför mig skulle jag ändå inte bli vänligt sinnad mot detta folk. Driv bort dem från mitt ansikte och låt dem gå. Alltså om ni fastar, om ni ber, om ni bränner brännoffer, om Mose och Samuel kommer och ber, jag tänker inte lyssna ändå. Eller Jesaja första kapitlet, era händer är fulla av blod. Och jag tänker inte lyssna på er. Det enda som får Gud att lyssna i de här texterna, det är omvändelse. Det är när vi vänder om. Och jag ser inte den attityden i någon högre grad i svensk kristenhet. Vi ser för lite av omvändelsen, av sorgen, av tårarna, av att ta in Guds vredesperspektiv och säga, Gud är arg. Han är besviken på mig. Och därför så kommer jag förkrossad. Förkrosselsen, var har den tagit vägen? Gud bor i höjden, men han bor också hos den som har en ödmjuk och förkrossad ande. Var finns den här brutala ärligheten om vilka skitstövlar vi är? Till och med kristna fina fasader. Fråga hur det ser ut i våra äktenskap, hur ser det ut i våra familjer? Hur mycket frid eller tålamod eller mildhet finns det där? Hur mycket, vi måste börja prata om de här sakerna, om omvändelse, som Johannes Döparen säger. Bär då sån frukt som hör till omvändelsen. Eller som Lennart tog upp här, uppenbarelseboken. Läs om de här 7 församlingarna. 5 av dem får uppmaningen omvänd er. Det är bara 2 som klarar sig. Och konstigt nog så är det de 2 som vi tror att vi är. Philadelphia och Smyrna. Det är det vi namnger våra egna församlingar. Fast i verklighetens namn så borde våra församlingar heta Tyratira och Laodikea och Sardes och sådana här saker. För det är mera närmare sanningen. Va? Men jag fattar, vi vill ha ett ideal så. Men vi lurar oss själva när vi tror att allt är okej. Jag har en kristen stämpel i pannan och sen är allting bra. Va? Nej, utan och det intressanta är 5 av de här 7 församlingarna får uppmaningen omvänd er. Och nu har jag inte kollat om det är alla eller en klar majoritet som säger håll fast. Så antingen omvänd dig eller håll fast. Och ibland finns det båda. Ni måste omvända er från det, men håll fast vid det här. Att hålla fast. Att liksom säga, nej, jag flyttar inte på mig. Vi flyttar inte på oss. Tyvärr, det är inte Sverige och svensk kultur som är måttstocken för oss. Det är Guds ord. Det är Guds ord och Guds hjärta. Och det säger så här, och vi står kvar. Och så får ni göra vad ni vill med oss. Den attityden av att hålla fast och attityden av att vända om. Det måste betonas mer som jag ser det. Och vi måste helt enkelt säga adjös till allt vad människofruktan och människohänsyn heter. Säga nej, nu skiter vi vad Sverige tycker. Nu står vi för Guds ord. Nu ska vi ha salt och ljus här. Och sen får det kosta det kostar. Den attityden saknar jag. Jag längtar efter den attityden hos ledare. Det är så, jag vet inte. Det finns säkert pastorer och präster och ledare som förkunnar så. Va? Men jag har ju liksom inte stött på det. Det är min egen predikan. Jag själv predikar som jag hör sådana saker. Men jag hör nästan in. Jag vet att de finns. Va? De finns. Men det är väldigt ovanligt. Tror du att när vi går in i bön för Sverige. Ja. Att den helige ande kan sätta igång just den här
viljan till omvändelse, viljan till rening, viljan till helgelse. Ja, det tror jag. Ja, det tror jag absolut. Och jag menar bön, jag säger inte så här, sluta och be för vi måste omvända oss. Nej, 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 vi måste göra allt det samtidigt. Men det är omvändelseaspekten jag tror är väldigt mycket nyckeln. För om vi inte ser på allvaret och om att vi måste vända om, så att säga, att vi måste vända om från de saker som, där Gud faktiskt, och en sak tror jag faktiskt är feghet. Jag tror att feghet är en av de viktiga sakerna vi måste vända om ifrån. Det står att de fega kommer kastas i elden, står det i Uppenbarelseboken. De fega. Det är farligt att vara feg. Och feg betyder inte att man inte får vara rädd. Jag är rädd. Jag tycker det är läskigt och obehagligt. Men feghet är när man lyder sin rädsla, sätter den högt och sen kanske döljer den genom att kalla det för vishet. Mm. Nej, vi måste faktiskt bli modigare. Och det handlar om att dö från sig själv. Och säga så här, min rädsla, Herre, mitt liv är i dina händer. Om jag lever eller dör. Det är du, Herre. Det är du, Herre. Det är att sig själv, att sluta hålla fast. Sluta med kontrollen. Och säga, nej, Herre, det är du. Det är du. Det är din vilja. Och bönen kommer ju definitivt. Ber vi ärligt och Guds ande kommer, då tror jag han kommer leda oss i den riktningen många gånger. Mm. Ja, det här är så brännande, spännande och härligt att lyssna på dig, Mats. Det sätter igång liksom inom en. Ja. Samma längtan. Kan inte du leda oss i bön för just det här? Absolut, gärna. Tack. För Sverige och för oss alla. Då ber vi och sitter hemma i tv-soffan och är ovan vid att be så kan du väl bara lyssna. Men är du van vid att be så knäpp dina händer eller stå och prisa Herren. Nu ber vi tillsammans. Gode Gud, jag ber Herre för vårt land och jag ber för kristenheten i vårt land först och främst Herre. Jag vill be, förlåt oss vår människofruktan, förlåt oss vår bekvämlighet, förlåt oss att vi har våra egna avgudar vid sidan om dig. Själviskhet, människofruktan, människohänsyn, lusta, Herre, älska pengar. Här finns i kristenheten. Jag vill be Herre om förkunnelse och profeter som får förkunna väldigt rakt. Både din lag och ditt evangelium, din nåd Herre. Vi är ingenting Herre utan dig. Vi är en vindfläkt, vi är ett grässtrå. Det är du som har skapat oss och det är när du blir större i oss och vi blir mindre. Det är då det händer, det är då du kan verka. Gode Gud, jag ber för vårt land och jag ber för vår kristenhet. Och jag vill be Herre att ledare som inte vill eller vågar, jag vill be Herre att du ska tala väldigt allvarligt till dem. Och jag vill be att de som inte ska vara ledare, att de får plockas bort helt enkelt. Jag vill be om det, Fader. Och så vill jag be Herre för Sverige som är ett land som i väldigt hög grad vänder dig ryggen. Och vi lever Herre på den nåd du har gett oss i forna tider. För 100 år sedan och ännu mer. Du har gett oss så mycket nåd och det har verkligen gett oss så mycket som vi nu använder oss av och utnyttjar och berömmer oss av. Det är en skam Herre att vi berömmer oss av gåvan och struntar i givaren. Herre, förlåt oss för detta. Och jag vill be Herre att du ska skaka om detta land och skaka om detta folk Herre. Så att de förstår att det högmod som finns inte leder in i sanning, inte leder till gott utan leder till ont och leder till förvirring och bort ifrån dig Herre att det inte är gott. Det som är gott kallas ont och det som är ont kallas gott i vårt land Herre. Jag ber Fader förbarma dig över vårt land Herre, förbarma dig. Och jag vill be Herre också om tecken och under som får kopplas ihop med en förkunnelse som är profetisk och rak och omvändelseinriktad Herre. Att människor förstår att det finns en Gud i höjden som har skapat alla människor, även svenskarna. Jag vill be Herre om en väckelse som går på djupet i Jesu namn som innebär omvändelse och samvetsnöd. Och att vi ropar till dig i vår nöd Herre, förbarma dig över oss i Jesu namn. Jag ber om detta Herre, hör vår bön. Amen. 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 Tack Mats att du ledde oss i den bönen. Vi
Jag ska lyssna på en sång som jag tror passar bra i det temat. Oj. Och sen så kommer du att få höra en till videohälsning. Du som är med oss här i det här programmet. Och så kommer sen Irene tillbaks och tar emot nästa gäst i det här programmet. Jag hoppas att du är med oss hela vägen. Det händer massor med bra saker den här kvällen. Vi är verkligen rika här ikväll med bra gäster och mycket videohälsning och härliga böner. Så var med och stå med i den här bönen. Du får jättegärna också skicka in om du har. Berätta var du sitter någonstans, var du tittar någonstans ifrån. Och om du upplever att det är något särskilt som vi ska be för den delen av landet som du kommer ifrån. Så kommer vi i slutet av programmet att bedja för Sverige och speciellt lyfta upp vissa platser och vissa ämnen i det. Men nu så lyssnar vi på en sång. Hej allihopa, här kommer en hälsning från Patrik Sandberg. Och fantastiskt att få be igen på nationaldag. Hej allihopa, här kommer en hälsning från Patrik Sandberg. Och fantastiskt att få be igen på nationaldagen. Bara om några dagar så åker jag ner till London och möter city changers från hela världen och ser hur städer och länder kan bli förvandlade. Så be gärna för mig också när jag åker de här dagarna. Jag vill skicka också en hälsning till er. Och det gäller den unga generationen som jag har på mitt hjärta. Och lever också med retreater för unga ledare på olika sätt. Och jag vill skicka med Jeremia 29 och 11 till 14 här. Och sen säga någonting kort om den unga generationen och så be tillsammans här med er. Jag vet väl vilka tankar jag har för er, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Ni ska kalla på mig och komma och be till mig och jag ska höra er. Ni ska söka mig och ni ska också finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. För jag ska låta er finna mig, säger Herren. Jag ska göra slut på er fångenskap och samla er från alla de folk och alla de orter dit jag har drivit bort er, säger Herren. Och det här var ju under förföljelse. Profeten Jeremia står upp och bygg och utvidga och plantera och gift er. Det var en erövringens ande som var över Jeremia och över Herren i ett tufft läge. Och Sverige är nu fullt av elever som tar studenten och även bibelskolor har avslutning. Och sommaren ligger framför med ovisshet för många unga människor. Och flera studier visar också att studenter rapporterar hög grad psykisk ohälsa. Och den här psykiska ohälsan är hög bland jämnåriga som också inte studerar. Och studenterna påverkas på det här sättet på olika sätt. Både kort sikt och på lång sikt, säger också Folkhälsomyndigheten. Och jag skulle vilja att vi ber en sommarbön. Herre Gud, skapare av allt, vägled studenterna steg för steg och be för deras hjärtan, stärk deras hjärtan. Och under den här månaden av sommar och semesterdagar, ge varje ung person hunger att söka dig, Herre. Och ge en ny styrka till ande, kropp och själ. Och käre far, vi ber för de barn och unga som kan uppleva ensamhet under sommarlovet. Herre, var tröstens Gud under sommarlovet. Trösta deras hjärtan och låt din hand vara stark över dem, Herre. För din nåd är tillräcklig för oss och din styrka fullbordas i svaghet. Så i varje barns och ungdoms svaghet ber vi om styrka, Herre. Vi ber om detta i Jesu Kristi namn. Herre, vi ber också om äkta vänner för de unga, fader. Vi ber om Guds ord istället för mer scrollande på telefonen. Vi ber om fäder och mödrar till de unga. Vi ber om sommarkyrka för de unga och gemenskap, Herre. I Jesu namn, Herre. Så fortsätt gärna att be för de unga, sommaren och studenterna. Där också äldre behövs kliva in och stödja dem. Jag vill avsluta också och be om en vision och en syn ska frigöras i varje hem i Sverige. Det står i Bibeln att där det inte finns någon vision, där går folket under. Men den som håller i lagen, han är lycklig. Ordspråksboken 29 och 18.
Och när vi har en bristande vision och syn i familjen så står det att vi går under. Och vi behöver be att familjen får en vision för sitt hem idag. Mannen, kvinnan, barnen får en vision för sitt hem. Så Fader, jag ber i Jesu namn en vision om hemmet. Att inte alla sitter och surfar på varsin kant bara. Utan därför ber jag om en vision. Jag ber om tro att Gud frigör den här visionen i drömmar för varje familjemedlem, Fader. Jag ber emot all form av stagnation och hinder till detta i Jesu namn. Jag ber att telefonen inte får all tid och utrymme utan att de ska få höra Guds hjärta, Fader. Och därför ber jag också om enhet i familjen och i hemmet. Bibeln säger i psalm 133 så står det att enheten är väldigt viktig för familjen. Och Gud har en princip att befalla sin välsignelse där det finns enhet. Och brist på enhet berövar familjer Guds välsignelser. Och bönepunkterna här är för att Gud ska välsigna varje familj med enhet. Så Herre, avslutningsvis så ber jag Gud om enhet för varje familjemedlemmar. Och varje hjärta av förlåtelse där det behövs förlåtelse. Jag ber emot all form av rot av bitterhet i hjärtan. Och jag ber att du för samman varje familj i kärlek, frid och enhet i Jesu Kristi namn. Vi tackar dig för det och ditt dyrbara blod. Välsigna den här nationaldagen. Kom med din närvaro i Jesu Kristi namn. Amen. Ja, där fick vi höra en hälsning från Patrik Sandberg som tidigare också har varit inspiratör på Sverigebönen, vilket för oss över till att det har ju varit bön på så många olika platser utöver Sverige den här dagen. Jag vet att Sverigebönen har fått till sig att det har varit på över 150 platser i 150 städer och jag tror säkert att många av er har varit med på de här bönetillfällena. Så att det är så härligt att vi kan fortsätta den här kvällen också med att be för vårt land. Lite senare ska vi be för just våra olika städer. Så att om du tittar från någon stad och känner att jag vill att vi ska lyfta upp min stad lite extra, så skriv in på Facebook till oss så ska vi ta och lyfta upp just din stad. Det kanske också finns något böneämne som gäller just runt staden som vi också kan lyfta. Så kommer vi göra det lite senare. Men vi ska fortsätta på temat nu med den unga generationen. Och jag har fått in Nohadra här i studion. Hej Nohadra. Hej. Det är kul att du är här. Ja, detsamma. Ja, du har suttit här och lyssnat. Och vi lyssnade här till Patrik också som delade och bad kring den unga generationen. Mm. Du är ju mycket involverad i just den unga generationen. För du är ju ledare för Shine. Mm. Vad är det för någonting? Ja, Shine är en internationell rörelse som kommer då genom en missionsorganisation som ursprungligen startades i USA och spred sig. Idag finns organisationen i över 191 länder. Wow. Men så var det en man som fick en vision från Herren som jobbade då inom organisationen i Schweiz. Mm. Och då upplevde han Herren säga att han ville nå ut till ungdomar på ungdomarnas nivå. Mm. Alltså börja prata deras språk och liksom, ja, men på ett sätt som de faktiskt kan förstå. Mm. Jesus liksom, han mötte ju människor i alla olika samhällsklasser och han skriftlärda pratade han med, men han sa också liksom, låt barnen komma till mig, så att det, ja. Mm. Och då startades Shine. Så nu finns vi i massa olika länder, vi finns även i Japan, wow. Sydkorea, så det är kul. Och vad, ja. Vad gör ni om du ska sammanfatta? Ni gör mycket antar jag, men... Alltså kort sagt så, själva tanken med Shine, det är ju att ungdomar ska vara på scen. Om man tänker bilden av en teaterföreställning. Den bilden gillar jag att använda. Vi som vuxna, vi är inte på scenen. Utan vi står liksom backstage och hjälper till. Men det är de som står på scen. Det är ungdomarna som är i sina skolor. Det är de som rör sig i sportklubbarna. Det är de som är i ungdomsvärlden. Jag rör mig inte i ungdomsvärlden. Det gör ungdomarna själva. Så att vi som vuxna är där och stöttar dem. I det och utrustar dem. Och kort sagt så Shine som namn då beskriver ju den kristna livsstilen. Så vi brukar tala om att liksom live the Shine lifestyle. Det är en livsstil du kallar till att leva oavsett ålder egentligen. Och att lysa.
Ja, men precis. Shine. Exakt. Uh-huh. Och ett bibelord som shine står på är ju Matteus 5:14-16. Liksom, ni är världens ljus. Mm. Och att inte, liksom, dölj inte det här ljuset. Det bor i dig. Mm. Ibland kanske ungdomar som är kristna känner att, men jag känner inte att det där ljuset bor i mig. Men Jesus bor i dig genom sin heliga ande. Så att, och sen varje bokstav har ju också sin förklaring. Liksom att S står för share faith. Du är kallad att dela evangeliet. H står för hug people. Jesus säger liksom, behandla andra så som du själv vill bli behandlad. Och liksom, visa vänlighet så kommer de prisa eran fader i himlen. Mm. Och sen I står för inspire yourself. Alltså att förbli i Herren. Umgås med Jesus också själv. Mm. Det är väldigt lätt att, jag jobbar själv med våra ungdomar i vår församling. Det är lätt att våran tro, eller en tro som ungdom också blir en bara community liksom. Bara själva kyrkan. Och det är ju bra. Det vill Gud och det är därför vi har I-et också liksom. N-et då. Men just det här med I-et, att umgås med Jesus själv. Det var Linda inne på också. Jag tyckte det var så bra hur hon beskrev det. Att som ungdom, liksom, Jesus längtar efter dig också. Mm. Få höra dig. Och inte bara det här det på fredagar när vi har ungdomsmöten som jag får uppleva Herren, utan faktiskt kunna göra det varje dag i det lilla och i det stora. Och sen ämnet då står för Enjoy Fellowship, och då kommer ju det här med att du är kallad att tillhöra en gemenskap. Liksom. Mm. Gör inte det kristna livet själv. Det blir tungt och det är inte Guds mening, utan vi är en kropp. Vi tillhör hans kropp. Och sen I-et då står för Equip Others, som liksom Jesu lärjungar, så ska du göra andra lärjungar. Mm. Och hur gör ni det då? Kan man kalla er till er kyrka? Har ni inspirationsdagar eller hur fungerar det? Ja, vi brukar få, ja men församlingen brukar höra av sig till oss. Och ibland så, vi har ju olika volontärer också i Shine. Och vi hoppas och ber att vi ska få växa. Det är ju ganska nystartat. Och vi startade ju precis innan pandemin. Så när vi skulle komma igång, då kom pandemin och vi tänkte, men herre, vad är det för mening med det här? Då blev det bara online-träffar. Ja, men precis. Liksom. Men vi hade ju inte hunnit liksom nätverka så mycket. Och eftersom att Shine var så nytt i Sverige, men väldigt stort i andra länder. Men då tänkte vi, ja, men vet du vad, det vi kan göra nu det är att bygga upp liksom det här med material. Och vi började med merch som jag tänkte visa sen. Och, ja. Men vill du visa dem nu? Ja, absolut. Så vi har haft en kampanj. Jag vet inte, de som tittar kanske känner igen den. Men vi har kallat det för Hype Jesus Campaign. Lite ungdomsspråk då. Vad betyder det för de som inte förstår? Ja, så egentligen det kampanjen går ut på är att i ungdomsvärlden så kan man ju hypa så mycket grejer. Det är liksom den senaste fotbollsstjärnan som man pratar om. Eller en serie som man hypar upp. Eller de senaste skorna som man tycker om. Alltså det är mycket som... Ja, den nyaste telefonen. Som man pratar mycket om. Ja, men precis. Och alla vill ha det liksom. Och det är häftigt att få det. Men alltså att hypa Jesus Kristus. Bara säga, jag tror på Jesus. Det måste ändå vara det häftigaste. Mm. Alltså han som håller det eviga livet. Och genom tron på honom så har du fått hans heliga ande. Alltså himlen flyttar in. Mm. I dig. Som ungdom. Alltså finns det något som är större än det? Och liksom att du får be för dina klasskamrater. Mm. Och se det liksom ske. Så att, vi har fått lite vittnesbörd från folk som... Det var liksom, vad betyder det där? Och så exakt. Får man dela. Ja. Och just också för att själva designen är ju lite så här, ögonen fastnar. Färgerna och det är den här statyn och hela grejen. Så att min lillebror och hans två vänner från kyrkan brukar ha dem på gymmet hela tiden. Så det knäktar folk. Så den kan man köpa på Shines sida då? Ja, så att om man går in på våran webbshop då via agapesverige.se blir det då, så kan man hitta de här. Mm. Sen har vi också evangelisationsmaterial som vi kallar för The Four. Nu vet jag inte hur mycket själva texten syns på tv, men det kan man också hitta på vår hemsida. Och vi har även evangelisationsträning, liksom träningsmaterial för ungdomsledare, ungdomspastorer. Som sagt, jag är själv ungdomsledare i min församling och vet att ibland... Så bara sitter man fast och bara så här, hur ska jag träna mina ungdomar i det här? Och det är ju helt baserat på Bibeln självklart. Men lite mer ungdomstouch. Så att man kan gå in på vår hemsida och hitta och läsa material lite allt möjligt. Precis, för att vi lever ju i en värld där vi och alla ungdomar. Jag tänker ungdomarna har extra svårt. De blir väldigt bombarderade och de är i skolan. Och där är det olika
propagandor eller vad man ska säga, olika strömningar som går. Och det är svårt att stå upp för sin tro, det är svårt att vara kristen ibland. Mm. Fast man märker att det finns ett väldigt stort andligt intresse nu bland ungdomar också. Men det kan vara svårt att stå upp. Vad har du att säga kring det? Ja, alltså det där är verkligen så här pågående problem. Jag hörde dem från min generation, de pratade statistik liksom. Att det är så många kristna ungdomar som känner sig som att man på något sätt blir mobbad eller inte får tala fritt om sin tro. Vi har till exempel en av våra ungdomar, han är väldigt frimodig och liksom vill dela om sin tro. Så kan lärare håna honom. Mm. Att man inte tror på evolutionsläran till exempel. Ja, men precis. Att man Gud skapade världen. Exakt. Mm. Att man liksom reser sig upp och säger, jag tror faktiskt inte på det. Och det är ju en teori av en anledning. Det är ju inte en sanning. Men skolorna har börjat presentera till exempel evolutionen som en sanning. Mm. Inte längre en teori. Mm. Om jag minns rätt när vi var små, då sa man ju att det var en teori. Mm. Här skulle det kanske kunna vara skett. Ja. Och sen också det här. Ja, det finns ju olika liksom. Det finns mycket förvirring nu. Mm. Det är svårt för ungdomar att veta vem är jag. Och det har det väl alltid varit, men nu är det extra svårt. För nu är det så mycket som stängs att ja, men du kan välja vad du är för kön. Eller du kan välja vad du... Alltså det är mycket så här som bombarderar. Mm. Och här behöver det finnas liksom utrustning för ungdomarna och stöttning. Mm. Ja, men verkligen. Ja. Och jag tror att det är så viktigt för ungdomar, alltså nu om vi pratar specifikt kristna ungdomar, eftersom att det är de som är ljus liksom, i sina skolor. Det är de som kommer med evangeliet. Att de också får känna att det finns vuxna som backar dem. Vi har pratat lite i Shine om alltså mentorer. Att en ungdom behöver vuxna som ber för den, som talar liv in i dens liv och behöver inte nödvändigtvis vara ens föräldrar. Sen finns det ju ungdomar som blir frälsta. Och föräldrarna är inte frälsta. Det har vi också sett i våran grupp. Och där föräldrarna själva säger att du får inte döpa dig och så vidare och så vidare. De ungdomarna behöver otroligt mycket stöttning. Mm. Och sen att ungdomar hittar varandra också. Mm. Det har jag hört flera gånger. Men jag har ingen i min klass som är troende. Liksom. Mm. Jag har ingen. Men det som visade sig inom Shine i Tyskland tror jag det var. Det var att det var någon som hade liksom frimodigt bara berättat. På ett olika sätt att den var troende. Och så helt plötsligt började dyka upp fler som hör av sig privat. Mm. Bara så här, jag är också troende. Så att det kan finnas fler. Skolgrupper är också något som man kan ha. Ja. En skola till exempel som stöd. Mm. Men väldigt viktigt med församlingens gemenskap. Liksom, och en gemenskap där man får, ja, men, som du säger, utrustning. Mm. Ja, men för att kunna stå upp och bara också odla den här kärleksrelationen med Jesus som Linda pratade om. Mm. Att också få förebilder, mentorer som visar hur gör man det då? Mm. Det är inte kanske jätteenkelt att få tag på det och veta. Liksom. Exakt. Så, är det något mer du tänker på innan vi ska be här? Ja, men det är liksom evangelisationen är en del av arbetet. Sen är ju lärjungasträningen också. Mm. Det stannar inte bara ena liksom. Att få armar och händer behöver både höger och vänster. Och jag tänker att det är samma sak med lärjungaträning och evangelisation. Så vi har också träningsmaterial som heter Shine Experience. Och då är det liksom lärjungaskap. Mm. Lärjungaträning för de som redan är frälsta. Och där beskriver vi de här olika... ja, men det är livsstilen, den kristna livsstilen. Och att man får göra det med sina vänner. Så är man en ungdom i sin skola som känner att det här vill jag verkligen testa. Så skulle det i alla fall kunna vara som ett språng. Och det är för att lära sig att träna andra lärjungar. Är det det till för? Dels det, men du kan själv vara nyfrälst som ungdom och ta del av den här Shine Experience. Och då är det liksom att du gör den här resan tillsammans med dina vänner. Du kommer inte dit och säger jag har alla svar. Utan vet du vad, låt oss tillsammans lära känna Jesus. Han får vara här i mitten och liksom, genom den heliga ande. Vi får lära oss tillsammans. Så viktigt. Och inte bara för ungdomar heller, även fast vi pratar om ungdomar nu, men just det här med lärjungaskap tror jag är något som vi behöver växa i Kristi kropp. Liksom, hur tränar vi lärjungar? Mm. Så människor blir frälsta. Hur tar vi hand om dem sen? Mm. Där finns det en brist som jag tror att vi också ska be för ikväll. Mm. Att Gud ger oss vishet och kunskap hur vi lärjungar tränar. Och hur vi lägger ner våra liv. För att det handlar ju också om det. Mm.
att vi är så upptagna hela tiden, men hur lägger vi ner våra liv och hur inkluderar vi människor i våra liv? Mm. Så som de gjorde i den första kyrkan. Liksom. De levde livet precis. Tillsammans på ett annat sätt. Mm. De umgicks varje dag. Ja. Delade måltid som en bild av gemenskap. Mm. Jag tänker att det är så viktigt, och jag vill liksom säga det också ut i svenska kristenheten, att ni som är vuxna och särskilt ni som har vandrat med Herren ett bra tag, ta tag i ungdomarna i din församling. Fråga dem något så enkelt som hur mår du? Eller hur går det med din relation med Jesus? Hur går det med din tro? Ibland kan man förundras över svaren man får av ungdomarna som bär på så mycket, men de kanske aldrig har fått frågan, eller ingen vuxen har riktigt liksom tagit tag i dem. Kanske förutom ens mamma och pappa. Och man vet ju själv när man var ung att ibland tyckte man att ja, men mamma och pappa blir bara tjatiga. Men jag tror det är så viktigt att vuxenvärlden får verkligen steppa in. Det är viktigt. Och att det finns för dig som är över liksom 50. Det är inte slut alls. Det har bara börjat. Det finns en fortsättning för dig som har kommit upp i pensionsåldern. Du har en sån viktig roll. Att vara en fader, att vara en moder. Att ge vidare det som du har fått ifrån Jesus till den yngre generationen. Det är så viktigt. Så jag tycker att vi ber över det här nu. Mm. Så du får börja och så hänga Amen. På. Mm. Heliga ande, vi tackar dig för att du hjälper oss i den här bönen. Bara tackar dig för att du ber genom oss, heliga ande, för Sveriges ungdomar, Herre. Alla de, Herre Jesus, både frälsta och ofrälsta. Vi bara ber, Herre, att du kommer med din heliga ande och bara uppfyller dem, Herre Jesus. Att de får också upp ögonen för att du är vägen, sanningen och livet. Och att ingen annan kan komma till Fadern utom genom dig, Jesus. Att du är porten, Herre. Du är grinden, Herre. Och du är den enda, Herre Jesus, som kan frälsa, som kan rädda. Och bara be för frälsning. Vi ber om väckelse bland ungdomar. Jag bara tackar dig, Fader, att du vill väcka de här ungdomarna, Herre. Tack för frimodighetens ande också över frälsta ungdomar. Herre, tack för de ungdomar som känner sig modlösa i sina skolor och där du har placerat dem. Bara ber att de ska få nytt mod genom din heliga ande. I Jesu Kristi namn. Jag tackar dig, Jesus, också för att de ska förstå sin identitet i dig, som vi får läsa i Efesierbrevet, Herre. Att de är i Kristus. Att de inte har sin identitet i sina talanger, Herre, eller skolbetyg, Herre, eller annat som kommer från prestation, utan de har sin identitet i dig, Jesus. Ja. Vi tackar dig för det, Fader. Vi prisar dig, Jesus, för det, Herre. Tack, Jesus, för att du också låter den här synen som kom för flera år sedan, när ny generation startade, om den här svenska kartan och elden som föll ifrån himlen över många, många städer, Gud. Jag bara ber att det ska ske, Gud, att det ska fortsätta ske, Gud, att din eld ska falla över den unga generationen, att den ska falla över din församling, Gud. Jag ber att du ska fylla på, du ska komma med din eld så att vi brinner för dig, så att vi brinner för att nå ut till de förlorade, Gud. Tackar dig för att din eld också gör att det smälter bort allting som inte ska vara där, det smälter bort allt det frusna, det som apatin, Gud, som kanske har kommit över oss. Vi bara ber om förlåtelse för apati, Gud. Och vi bara ber att du kommer och du smörjer den unga generationen för att nå ut till sin generation. Med ditt ord, med din kärlek, med din kraft. Tack för att din kraft ska få bli utgjuten på ett nytt sätt, så att det blir som apostlagärningarna. Så att när vi går fram och lägger händerna på de sjuka så blir de friska. När vi går fram och tala ditt ord så sker under och tecken och mirakler, Gud. Jag tackar dig för att det ska ske. Jag vet att det ska ske. Du har lovat det att i den yttersta tiden ska du utgjuta av din ande över allt kött. Att söner och döttrar ska profetera. Så vi tackar dig för att det ska bli verklighet i vårt land, i Sverige. Söner och döttrar ska profetera. Och de ska se syner. Och de ska tala ditt ord, Gud. Jag tackar dig för det. I Jesu namn. Några andra vill också bara be för mentorer och för fäder och mödrar. Amen. Bara välsigna de tittarna också som ska bli det här ute. Amen.
Ja, Herre, jag bara tackar dig för villiga hjärtan just nu, Fader. Jag tackar dig, Fader, för den som kanske har suttit hemma och känt att jag kanske inte har så mycket att göra längre i Guds rike och känt att det känns väldigt tomt. Jag bara tackar dig, Fader, att det finns ingen lärjunge till dig, Jesus, som är arbetslös, utan du har ett uppdrag, Herre, så länge vi lever. Så jag bara ber att du ska leda dessa äldre, Fader, de här vuxna människorna, Fader, likt Paulus som fick vara en andlig pappa till Timoteus. Herre, jag bara tackar dig för att du reser upp flera Paulusar som krokar arm med många Timoteus, Herre Jesus. Vi ber om det, Fader. Tack att de ska ha en kärlek till ordet och vilja lära ut ordet, Herre, genom din heliga andes smörjelse och ledning. Ja, Jesus, vi ber också för varje församling, Gud, att du ska resa upp oss som troende, att träna lärjungar, Gud. Att du hjälper oss att lägga ner våra liv för varandra. Jesus, hjälp oss att leva i gemenskap, nära gemenskap med varandra. Så att vi kan fostra och träna lärjungar för ditt rike, Jesus. Och som du har sagt, att vi ska gå ut i hela världen med evangelium. Jag tackar dig, Jesus, för att vi också får välsigna Shine. Och vi får välsigna ny generation. Vi får välsigna olika rörelser i det här landet, Gud, som jobbar för att ungdomar ska få bli utrustade, som jobbar för att ungdomar ska få bara komma närmare dig, Jesus. Jag bara välsignar var och en som jobbar för de här organisationerna också, all volontärer, Gud. Jag välsignar Nohadra, Gud. Jag tackar dig för den uppgift som hon har. Jag tackar dig för att du välsignar henne. Jag ber att Shine ska få växa och bli större, Gud, och få nå ut till många och vara en stor välsignelse för många i vårt land. I Jesu namn. Amen. Amen. Härligt. Ja, stort att få vara med. Ja, det är bara en välsignelse att få vara här och nåd. Ja. Så bra, vi ska få in en kollega till dig snart också. Ja. Jag vill bara snabbt säga att man får jättegärna följa oss på Instagram. Ja. Där vi håller, ja, uppdaterar. Shine_Sverige heter vi på Instagram. Så då får man följa vårt arbete. Shine_Sverige på Instagram. Mm. Och där kan man också komma in till hemsidan, antar jag. Någon länk där. Hittar man resten. Det låter bra. Ja. Då ska vi faktiskt fortsätta i programmet. Och jag tror att det kommer en sång nu här. Så kommer Fredrik Krona få dela här om en liten stund. För en tid sedan så var det i en gudstjänst. Vi hade en bönegudstjänst som ett kvällsmöte. Och där på kvällen så, i mötet så blir det plötsligt alldeles stilla. Det var fyllt av ande och liv, men i alla fall för mig så blev det alldeles stilla, och så hör jag den där rösten som var alldeles kristallklar, som sa: det som nu ska ske är ett andens verk. Och först uppfattade jag det som ett tilltal till just den församlingen. Så jag delade det där, men sen har det där dröjt kvar i mig och det har bara förstärkts, och det verkar här inne. Det som nu ska ske i Sverige, det är ett andens verk. Det betyder att det är inte våra liksom idéer, det vi kommer på, att vi ska få det att hända. Och hur ska vi nå ut? Och hur ska vi? Det är så mycket med det där som så lätt blir att vi börjar i fel ände. Den heliga ande har en väg, och det är ett verk just nu som den heliga ande gör. Och det är värt att påminna oss om att ingenting av det som Gud gör börjar med våra idéer. Utan det börjar hos Gud. Det är där vi ska lyssna. Så vår uppgift, det blir ju mer av att ta den där tiden att lyssna, att vara lyhörd för helige ande, att vara lyhörd, tillgänglig, lydig och modig när den helige ande leder oss. Därför om det är ett andens verk, så är det ju att vi får vara med i någonting som är mycket större än det som är vår lilla bild eller det som vi möjligtvis kan uppnå genom att vi bestämmer oss för att göra någonting speciellt. När anden leder det, så blir det inte kramp, utan det blir ett flöde som vi får stiga in i. Och därför så det där ordet ifrån Jakobs brev 4:8: närma er Gud
så ska han närma sig er. Närma er Gud. Det där är när vi börjar söka Gud, inte allt runt omkring, inte framgång, inte genombrott. För det håller inte, som vi redan har hört. Utan det är, jag vill ha dig Gud. Jag vill ha dig. Och jag nöjer mig inte med mindre än att jag får ha dig. Jag tänker inte ge mitt liv för någonting som ska uppnås. Jag tänker inte ge mitt liv för någonting mer än dig Jesus. Det var du som kallade mig. Det var du, Herre, som dog för mig. Det var du som älskade mig först. Därför ger jag mitt liv till dig. Därför vill jag inte hålla någonting tillbaka. Därför vill jag inte gå med människotankar. Utan jag vill gå med det som är Guds tankar. För Guds vägar är så mycket högre än våra vägar. Vi försöker, vi gör planer och vi gör, men Guds vägar, de är så mycket större. Så mycket högre, som himmelen är högre än jorden. Så mycket högre än mina vägar, än era vägar. Varför skulle vi söka någonting lägre än han, än honom? I honom. Han ville egentligen bara lyssna till min röst. Vandra med mig. Låt mig få använda dig. Närma er Gud, så ska han närma sig er. Det händer någonting, och oavsett hur du har det idag, om du känner att Gud är jättelångt borta, eller om du känner att jag har en underbar tid med Gud, så gäller det här bibelordet. Gud står fast vid sitt ord att när vi närmar oss honom så kommer han med oss. Men det börjar med oss. Närma er Gud först, så ska han närma sig. Och det där påverkar inte bara dig. Du blir välsignad, härligt sett, men det påverkar människor runt omkring dig, därför att då blir du bärare utav en närvaro här inne som den här världen längtar efter och som kan faktiskt göra skillnad i människors liv. Du och jag har faktiskt väldigt lite att ge den här världen. Vi kan ge omsorg och sympati, och jag föraktar inte det. Men för att bryta mörker över människors liv så måste ljuset fram. Det ljuset är Jesus. Och om inte vi är bärare av det ljuset, om inte han lever i oss, då faller våra ord till marken. Det blir inte den kraften. Det är någonting som sker när du och jag går in i bönerummet. Jag älskar stora bönesamlingar, men det som vi tar med oss till stora bönesamlingar, det är ju vår egen relation med Gud. Det där som har hänt i bönerummet. När Jesus säger, nej, när du ber så går du in i din kammare. Stäng dörren. Och be till din fader som är i det fördolda. Då ska din far som ser i det fördolda, halleluja, som ser i det fördolda, det som ingen annan ser, det avgörs inte på plattformen eller det avgörs inte ute. Det är där det avgörs. Då ska din far som ser i det fördolda belöna dig. Och den belöningen, den har sin grund i hans närvaro. Det är hans närvaro som gör hela skillnaden. Och sen finns det en hur. Jag tänker i de följande meningen här så står det direkt efter. Närma er Gud så ska han närma sig er. Så står det, rena era händer, ni syndare. Och rena era hjärtan, ni tvehågsna.
När vi kommer inför Gud så är den helig Gud. Gud är kärlek, säger Bibeln. Och kanske att det är en av de mest liksom grundläggande sakerna med Gud. Det är kärleken. Men det är också någonting när vi närmar oss Gud. Så är det så att där nära, de som står nära Gud, de ropar inte kärlek, kärlek, kärlek. De ropar helig, helig, helig. Och hur kan då vi som människor närma oss en helig, helig, helig Gud? Gud vare tack. Genom Lammets blod. Jesus dog på Golgata kors för dina och mina synder. En gång för alla så tog han våra skuldebrev upp på korset. Och därför så finns det en fullständig frihet och förlåtelse för den som omvänder sig och ber om förlåtelse och säger jag vill följa dig. Där finns det en väg. Så förlåtelsen genom blodet. Blodet räcker. Jesu blod renar ifrån all synd. Och sen har vi den andra. Rena era hjärtan, ni tvehågsna. Tvehågsna är att man vill två saker samtidigt. Jag tänker på Elia när han gick upp på berget Karmel. Så säger han till dem, hur länge ska ni halta på båda sidor? Folket hade inte slutat att tillbe Gud. Man hade Gud, men så hade man Baal också. Det gick inte. Man var tvungen att välja. Och det tror jag är också något som sker när vi närmar oss Gud. Det är ett medvetet val. Och det är någonting som händer i vårt land just nu, i den här tiden. Där Gud, jag tror att det är Gud som framkallar det här medvetna valet. Att nu väljer jag bort det där. För nu så är det bara Gud som gäller. Folket trodde man kunde ha både Gud och Baal. Det gick inte. Så Herre, nu ber jag att du ska göra det du har tänkt, Herre, i vårt land. Låt dina planer fullbordas, Herre. Låt din väg, Herre, vi vill ha din väg. Helige Ande, det är ditt verk. Lär oss att helga oss för dig, att vandra med dig. I Jesu namn. Amen. Grattis Sverige, grattis med nationaldagen. Idag är det den 6 juni. Och enligt historieböckerna så firar Sverige 500 år som självständig nation. Gustav Vasa var kung ifrån 1523 till 1560 och han hade följande ordspråk. Om Herren eller om Gud är med oss, vem kan då vara emot oss? Och det uttrycket tycker vi ska ta med oss under dagen idag. För är det någonting vi behöver fokusera på så är det Gud med oss. Och vi måste uppleva det i våra hjärtan och lita på vad Guds ord säger. Lita på att hans löfte gäller än idag. Gud är med oss. Gud är med dig. Så grattis Sverige, kära svenska folket med nationaldag. Gustav Vasa, han blev vår första kung för 500 år sedan. Han hade en djup tro på Jesus. Han tog in reformationen hit till Sverige där vi gick ifrån att bli katoliker till att bli protestanter. Det jag tänkte på när vi blev ombedda att ta och skicka en hälsning till er svenska folket, det var att Sverige har så djupa rötter av Guds fruktan, av väckelse, av mission. Vi är ett missionsland. Och jag bara upplevde att Gud sa att de djupa rötterna av reformation, av Guds fruktan, de rötterna ska återigen börja slå nya skott.
För det man har sått in ut, både in i nationen Sverige, men också utifrån nationen Sverige, det ska man också förskörda. Och Sverige som nation har skickat massor av missionärer över hela världen. Och det vi sår, säger Bibeln tydligt och klart, det ska vi också förskörda. Så vi tror att vi går in i en tid där fler och fler missionärer kommer få höra om Sverige. Höra om Sverige, ett rop från Sverige som säger att kom hit, kom till Sverige, därför att det står om, vad ska jag säga, det står om Sveriges land och framtiden till Sverige. Mm. Men vi kan bekänna oss till det, att om Herren är med oss, ja, vem kan då vara emot oss? Amen. Jag tänker också att jag skulle vilja läsa ett bibelord för er, och jag vill sätta in namnet Sverige, nationen Sverige, och det står i Jesaja 61, och jag säger: Sverige, stå upp och var ljus, till ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Vi tror på en ny tid för Sverige, vi tror att hoppet är inte ute för Sverige, utan vi tror på väckelse, vi tror att väckelsen är här, det är nu det är väckelsetider, och vi tror att Guds härlighet ska bli synlig ännu starkare över vårt land, och vi vill bara förena oss i tro tillsammans med dig att Sverige är ett kristet land och ska så förbli. Och vi vill bara be i Jesu namn, vi vill signa dig Sverige, vi vill signa landets gränser, vi ber om blodets beskydd över landets gränser, vi sänder ut änglar över hela vårt land, och idag denna 6 juni så bara vi säger att om du är för oss Gud, vem kan då vara emot oss? Vi tror på dig, vi sätter vår fana högt att korset lyser över Sverige i Jesu namn, och vi bara deklarerar just nu: Sverige ska bli frälst, Sweden shall be saved. Vi ropar ut det, precis som Reinhard Bonnke ropade ut över Afrika, så ropar vi ut: Sverige ska bli frälst i Jesu namn. Så med detta så vill vi bara än en gång gratulera vår kära kung, vår kära drottning, statsminister och alla riksdagsmän. En riktigt god och fantastisk nationaldag. Gud välsigne er alla. I Jesu namn. Amen. Tack för den videohälsningen, Helene och Terje Nordbö. Ja, det ska till en norrman för att liksom veta hur man firar en nationaldag. De kan det där. Jag vill bara... jag vill tacka dig som har varit med oss den här kvällen och var med ända in i slutet här. Du får jättegärna nu skicka in kommentarer på Facebook till exempel och skriva vad vill du att vi ska be för din landsände, din stad eller var du bor någonstans. Så vill jag också nämna att du kan göra som Evelin har gjort. Du kan skänka 2000 kronor. Till det här tv-arbetet. Eller som Robert som skänkte 10 000 till det här arbetet. Man blir imponerad. Men jag är också väldigt imponerad över de många givarna som bär det här arbetet. Den här tv-kanalen. För att jag tror att den här tv-kanalen har ett uppdrag verkligen att nå Sverige med evangelium. Jag tycker att det finns ett mod i den här kanalen att bjuda in... alla möjliga talare från alla möjliga håll och kanter i kristenheten i Sverige. Och därför får man liksom många perspektiv och en bredd och ett djup på det som levereras här genom TV-vision Sverige. Så var jättegärna med och be för den här kanalen och ge till den här kanalen. Och bli en partner som är med också månad till månad. Som vanligt är det så här. Nu går vi lite grann in i finalen för den här kvällen. Och vi kommer strax sätta igång och be. Och jag... är i den här situationen som jag alltid hamnar i, att jag skulle vilja göra ett helt program till med till exempel Mats Selander som vi har haft bra samtal med ikväll, och det kan vi inte göra just ikväll i alla fall, det får bli en annan gång. Så jag tänkte kasta den här frågan på dig nu. Du har pratat om omvändelse, du har pratat om en vred Gud, och jag kan tänka mig att en del blir rädda. Både på ett bra sätt och kanske på ett dåligt sätt. Men om man omvänder sig till Gud, vad möter man då? Vem möter man då? Ja.
Jesus säger ju att Filippus förstår ju ingenting. Den som har sett mig har sett. Så ska vi förstå Faderns hjärta, det bästa vi kan göra, det är att titta på Jesus. Och när Jesus möter människor som kanske föraktas av de andra runt omkring, men som ligger där som en våt fläck vid Jesu fötter, som är misslyckade i sina liv. De är misslyckade människor. Men de ser i Jesus en nåd och en kärlek som på något vis de bara vill ha, som de behöver. Och då kommer jag tänka den här kvinnan som gråter vid Jesu fötter, som det blir liksom blöt av hennes tårar. Liksom. Och folk tittar, det här är en synderska, det här är en kvinna. Jesus, hur kan du låta dig bli berörd på det här sättet? Och han vänder ju hela tiden på den steken. Och han säger, du Simon, du är farisé. Och du har inte smort mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med balsam och så vidare. Och hon har fått mycket förlåtet. Det är därför hon älskar så mycket. Mm. Du har nog inte fått lika mycket förlåtet. Jag förstår att du inte älskar så mycket. Och den här Jesus är så underbar, tycker jag. När vi kommer till honom så ser han inte på oss med förakt. Utan den som kommer till mig kastar jag sannerligen inte ut, säger han. Jag kastar inte ut den som kommer till mig. Och den förlorade sonen som vänder om och börjar komma. Det blir glädje i himlen. Änglarna står där med sina kikare och säger, nu är han på väg, nu är han på väg hitåt. Det blir en glädje och det finns en förlåtelse. Och till och med när den förlorade sonen ska förklara och säga, det är bättre att jag får vara en tjänare hos dig. Han hinner inte ens med, han avklarar inte sitt försvarstal, utan fadern avbryter honom och säger, fram med ringen och fram med kläderna, och du är min son. Det är den kärleken Gud har till oss var och en. Och när vi säger att Gud älskar oss villkorslöst, då är det den här kärleken. Men Guds villkorslösa kärlek gör oss ingenting om vi förblir där bortvända långt ifrån honom. Då får vi den inte, då blir den inte, då säger vi nej till honom. Och det är det som väcker hans besvikelse och sorg. Men när vi kommer till honom, då är det inga hårda ord. Utan då är det en faders hjärta, en faders kärlek som lyfter upp den människa som de flesta kanske fnyser åt. Som de flesta föraktar, som många föraktar. Nej, men Jesus ser inte med förakt på dig då. Och det är den Jesus vi vänder oss till. För det handlar inte bara om att vända sig bort från saker, utan det handlar om att jag vänder mig bort från det för att vända mig till honom. För att vända mig till honom och få den kärlek och det liv, den nåd som han vill ge oss. Han vill ge det till alla. Men han kan inte ge det om vi inte kommer hem. Mm. Om vi inte vänder oss till honom. Mm. Den kommer bara kunna tas emot av den som... Vi är ju skapade till hans avbild. Vi kan relatera till Gud. Vi kan bli Guds vän. Andra skapade varelser kan inte det. Men vi kan det. Vi är gjorda för det. Som Abraham som var Guds vän. Han längtar efter oss. Underbart. Ja, det där är... Om du sitter nu och så tänker du så här... Den där guden låter ju fantastisk. Du kanske till och med sitter och börjar gråta för att du längtar efter den här kärleken. Du är född... För att vara uppfylld av Gud. Han är den enda som kan släcka ut den här längtan, den här tomheten som finns i ditt innersta. Ingen människa kommer att kunna göra det. Ingen materiell ägodel kommer kunna göra det. Men du kan omvända dig till Herren som tar emot dig med öppna armar. Precis som Matt berättade här. Du kan läsa själv. Om du hittar en bibel så slår du upp Lukas 15 och läser om sonen som återvände hem och blev mottagen av fadern som står och väntar. Och det är så enkelt för att Jesus har gjort det svåra. Han har tagit din synd och för dig väntas förlåtelse och välkomnande och en relation tillsammans med universums Gud. Ja, här fick du lite fundera på. Hör gärna av dig om du har frågor. Om du tänker mig hur kan jag komma vidare här? Det här lät intressant och jag vill också bli en kristen eller vad du nu tänker. Så det var en hälsning till dig. Och vi kommer nu gå över nu
i den här sista delen av det här programmet när vi äter, nej vi ska inte äta tårta, jag menar ber för Sverige var det. Så kanske vi äter tårta också. Men du hinner fortfarande skicka in en kommentar på Facebook där du kan få med din stad just i den här bönen. Men nu lämnar vi över till Irene och Joanna. Här har vi tårtan också, så den kommer vi hinna med här på slutet, tror jag. Eller hur, Joanna? Ja, det tycker jag. Så härligt. Guds faders kärlek är utsträckt till dig ikväll och till vårt land ikväll. Och vi kommer att be nu för de städer som ni har skickat. Fortsätt skicka in varifrån ni tittar, så ska vi också lyfta din stad. Gud, han har något speciellt för varje stad, för varje människa. Han har skapat oss för ett speciellt syfte, så vi ska bara lyfta upp vårt land just nu. Jag tänker vi börjar med att be för vår huvudstad, Stockholm. Ja. Visst bor du i Stockholm? Ja, det är jag. Ja. Vill du be för din stad? Ja, det vill jag. Så Fader, vi bara tackar dig och vi prisar dig, Herre, för Stockholm, Herre. Sveriges huvudstad, Sveriges kärna, och Fader, jag bara ber ut just nu för alla förorter och i mitten av Stockholm, i mitten av stan, Herre, så bara ber att din ande ska bara få flöda i varje hem, Herre. Jag bara ber att din heliga ande ska få beröra människor i våran huvudstad, Herre. Vi ber för vår huvudstad att din ande ska få landa i människors hjärtan, Herre, att du ska komma och beröra och öppna upp ögon och hjärtan, Herre, och ta din plats, Herre. Ta din plats och regera för dem, Fader. I Jesus Kristus namn. Amen. Men vi vill också lyfta upp speciellt det här, Gud, med alla skjutningar och alla gäng och det här våldet som är så utbrett i vårt land just nu. Gud, vi bara ropar till dig just nu. Kommer dina lösningar? Kommer din frid, Gud? Kommer din kärlek på ett speciellt sätt, Gud? Vi tackar dig för hur du använder Sebastian Staxet bland annat. Och personer som kommer ut ur den här gängkulturen för ditt rike. Vi ber att du ska resa upp fler personer som kommer ut ur gängen, Gud, och får sprida din kärlek med radikalitet, men också med det här stora hjärtat som du har för människor, Gud, som talar samma språk. Vi bara ber speciellt för våran huvudstad, för alla förorterna där de här gängen finns och vistas. För alla som far illa, för alla kvinnor också som är inblandade här, för alla liksom där de säljer droger, allt det här, Gud. Du ser den här misären för de hemlösa, Gud. Du ser allt detta och vi tackar dig för att du har stor nåd och du vill utgjuta av din ande över allt kött i den här staden också, Gud. Vi bara tackar dig för det i Jesu namn. Och vi bara lyfter också upp alla de här städerna som har kommit in till oss, Eskilstuna. Gud, vi ber för Eskilstuna. Vi står med Cisco här som har... Vi tackar dig för din plan för Eskilstuna. Att dina goda tankar, vi bara förlöser dina änglar just nu. Vi ber att du skickar dina änglar till människor in i hemmen, Gud. Förlös din närvaro, förlös din kraft, Gud. Vi bara ber om det i Jesu namn. Ja, vi har fått in också från Mariestad, så vi bara lyfter upp Mariestad just nu i dina händer, Herre. Du vet vad som försiggår i den staden, Herre. Men framförallt så bara ber vi att du ska möta dess människor som är där och att du ska rusta upp de kyrkor som är där, Herre. Att de ska vara mottagliga för nya människor, Herre. Jag bara ber om det här evangelistiska ska få sprida sig ut i den här staden, Fader. Jag ber också att du ska väcka upp andliga mammor och pappor, Herre, som tar emot även familj och tar emot ungdomar som känner sig vilsna, Gud. Jag bara tackar dig för att de ska få känna att de kommer hem till ett hem, Herre. Jag tackar dig för det, för att kyrkorna i Mariestad ska få vara utrustade till hem, Herre. Där människor ska få känna sig hemma när de möter dig, Gud, och få bli utrustade, Herre, i Jesu namn. Amen. Vi lyfter också upp både Nässjö och Nora som både börjar på en Gud fast de ligger skilt åt i olika landskap och olika delar av Sverige, Gud. Så tackar jag dig för att du ser de här två städerna, Gud. Utgjut din ande, utgjut din kraft. Jag ber att din församling i de här städerna ska få frimodighet. Att du ska väcka deras hjärtan. Att din eld ska falla över församlingarna. Din enhet att gå ut med evangelium. Att träna upp lärjungar, Gud. Att du tänder en eld hos deras ungdomar, Gud. Över deras äldre. Jag tackar dig för det. Att du utgjuter av dig själv över Nässjö och Nora i Jesu namn. Fader, vi bara också lyfter upp. Vi har fått in från Skellefteå.
lyfter upp, och de sa att de går igenom olika samhällsförändringar, så vi bara ber dig just nu att du ska skipa rättvisa i det här i Jesu namn. Vi ber att du ska komma med din rätta. Herre, jag bara ber att du ska komma och beröra, Fader, i Jesus Kristus namn. Tack för att det är du som har sista ordet, Herre, och det är du som kan komma in i den här situationen av förändring, Herre. Du kan göra din förändring med din heliga ande. Halleluja, Herre. Yes. Vi fortsätter också här i Västerbotten med Bygdeå. Vi tackar dig för att vi får be för hela Västerbotten, för alla byar, alla städer, men speciellt för Bygdeå också, som Åsa har skrivit in här om. Jag tackar dig för att vi får välsigna Bygdeå. Jag tackar dig för det folk, de kristna som bor i den staden, Gud. Vi bara välsignar dem just nu. Jag tackar dig för att du ska komma med upprättelse. Att du ska komma med helande till Kristi kropp i den staden, Gud. Du vet exakt allting, men jag tackar dig för att du vill beröra på ett speciellt sätt. Jag tackar dig för det. Jesu namn, Jesu namn. Tack Jesus. Karlskoga säger jag här. Ja, Herre, vi lyfter upp också Karlskoga, Herre. Ja, Fader, jag bara tackar dig och prisar dig för Karlskoga, Herre. Dess människor som lever där, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, för en ny vind, Herre, och väckelse, Fader. Över den helen av Sverige, Herre. Jag bara tackar dig för en ny vind. Att de ska få känna vind ifrån himlen, Herre. Jag bara tackar dig för att du sveper över dem just nu med din heliga ande, Herre. Jag bara tackar dig för att du är kapabel till att göra det som människan trodde var omöjligt. Att du är kapabel till att göra möjligt, Herre. I Jesu namn, Herre. Halleluja. Ja, halleluja. Amen. Och vi tackar Jesus. Vi har fått lyfta upp de här förorterna, Solna, Fagersta, alla de här som också finns uppskrivna här, som är förortet i Stockholm. Vi tackar dig för att du bara välsignar dem. Att du låter ditt välbehag och din närvaro bara komma in i de här förorterna. Vi bara ber om det just nu när vi ber. I Jesu namn. I Jesu namn. Vi tackar också för Skåne. Och speciellt också Lönsboda här. Vi tackar dig för att du får stå med dem i bön. Tackar dig Jesus för allt som du vill göra där. I de människorna som bor där. Tack för att du vill gå ut i hela vårt land. Att du vill beröra människor i hela vårt land. Jag ber speciellt om drömmar. Om att du på olika sätt ska nå ut. Människor ska få möta dig Jesus på olika sätt. Kanske genom människor, men också genom drömmar och visioner, Gud. Jag ber att du ska förlösa det i Skåne. I Jesu namn. Du vet, Gud, att det finns mycket muslimer som bor i Skåne. Så jag tackar dig för att vi har fått höra så många gånger om att du kommer i drömmar. Att du kommer i visioner. Att de upptäcker att du är mer än en profet, som det står i Koranen, utan att du är verklig och du är den enda sanna guden. Så jag bara ber att det ska ske ännu större mått. Det är inte islam som ska ta över Sverige, utan Sverige ska förbli ett kristet land. Och din väckelse ska bryta fram. Jag tackar dig för det, Jesus. Ja, vi ber också, Fader, för Mellannorrland. Mm. Jag tror Örnsköldsvik ligger där uppe, va? Mm. Ja, jag älskar Örnsköldsvik. Halleluja för den här staden. Alltså. Fader, jag bara tackar dig och prisar dig, Herre, för Mellannorrland, Herre. Norrland överhuvudtaget, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, för den delen av Sverige, Fader. Jag tackar dig för en eld och att du får också svepa in den här väckelsevinden, Herre. Att vi får känna av den här förpusten av väckelsevindar över Sverige, Fader. Att det får fördela sig sen neråt och uppåt och sida och sida. Herre, jag bara tackar dig, Herre, för en eld ifrån himlen vill komma över Sverige, Fader. Över Mellannorrland, Herre. Tack för att du vill breda dig ut, Herre. Tack, Fader, för att du vill ta plats, Herre. Halleluja, Fader. Vi bara tackar dig för att himlen ska vara öppen över Mellannorrland, Herre. I Jesu Kristi namn. I Jesu namn. Så tackar jag dig för Örnsköldsvik. Jag bara tackar dig, Herre, för den delen av Sverige, Fader. Jag bara tackar dig för allt som de gör i de kyrkorna i Örnsköldsvik, Fader. Och vilken välsignelse de är för landet, Herre. Halleluja, Herre. I Jesu namn. I Jesu namn. Och låt oss också be tillsammans nu om du har någon nära, kär eller någon vän som du tänker på lite extra nu. Så låt oss lyfta upp dem nu för Gud om de behöver frälsning.
Så låt oss lyfta upp dem. Tänk, nämn den här personen högt där du sitter framför tvn eller telefonen. Så ber vi för dem just nu tillsammans. Gud, jag tackar dig för att du ser våra familjemedlemmar, du ser våra vänner, våra bekanta som inte känner dig än. Vi bara lyfter upp dem just nu inför dig, inför din tron, Gud. Du har sagt att den som ber ska få, den som söker ska finna. Just nu bultar vi och dörren ska öppnas, Gud. Vi bara ber att du ska träda in i personernas liv, Gud, med din närvaro, med din kraft, Gud, att du ska bara ta bort det här skynket, den här slöjan som finns för människors ögon så att de inte ser dig. Jag tackar dig för öppna hjärtan, för god jord, Jesus. När evangelium sås på olika sätt så ska deras hjärtan vara vidöppna för dig. Alla de människor som söker i nyandlighet, new age istället för i den rena källan, Gud. Jag ber att de ska få se, Jesus, att du är den rena källan. Du är kärleken själv. Du är det eviga livet. Tackar dig för det, Jesus, att du drar människor till dig i Sverige idag. Jag tackar dig för alla människor, alla familjemedlemmar som ska bli frälsta under det här året som kommer. Vi lovar och ärar och tackar dig, Jesus, för det. Tack, Jesus. Vill också. Ja, jag känner till en person som väntar på sin dom, som har varit medbrottsling till ett mord, och han har sån ånger över sig, och jag bara känner att lyfta upp. Det finns fler som väntar på sina domar som har kommit in i fel kretsar. Han är under 20, han är 17 år. Och Fader, bara ber dig för den här personen just nu, Herre. Du ser hur brösten han är i sitt hjärta. Du ser vad hans ögon har fått skåda, Herre. Och jag bara ber dig just nu att han ska få bära omvändelsens frukt, Fader. Jag bara ber att du ska svepa dig över honom där han är i sin cell just nu, Fader. Du har förmåga att beröra honom bakom stängda dörrar, Herre. Så jag bara ber att din heliga ande ska vidröra vid honom just nu, i Jesu namn. Och att dödens ande ska släppa taget om honom just nu, i Jesu Kristi namn. Fader, jag bara ber att liv och liv i överflöd över honom just nu. Och det här ska vändas till ett vittnesbörd som ska beröra många inom hans ålder, i Jesus Kristus namn. Amen. Jesus. Amen. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Svara på bön. Amen. Vi prisar och lovar dig, Jesus. Vi ärar dig, Jesus. Vi ärar ditt namn, Jesus. Vi tackar dig för att ditt namn är över vårt land. Vi talar ditt namn, Jesu namn, över vårt land. Tackar Jesus att korset ska få resas. Amen. Över vårt land som är i våran flagga, Gud. Vi ska få ta och lyssna på en sång här som jag har skrivit för några år sedan över Sverige. Och den handlar om korset ska få resas över vårt land igen. Så vi tar den och sen är vi strax tillbaka med våra gäster här. Ja. Amen. Korset ska resas över vårt land. Jättefin igen. Sång. Verkligen från Gud den här. Ja. Härligt. Vilken kväll vi har haft. Ja. Vi kommer snart fram till den där finalen. Till tårtan? Ja. Ska vi skära upp den snart? Men vi tänkte att du, Fredrik, får läsa Herrens välsignelse över oss. Över landet och över tittarna. Ja. Mm. Det är väl en värdig avslutning på den här kvällen. Men. Herren välsigne dig. Och välsigne dig, Sverige. Och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig. Och vara dig nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till dig. Och giver dig frid i Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. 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 Underbart. Härligt. Jaha, kära gäng. Vem vill börja? Vem vill ha rosen? Och äta lite tårta här nu. Ja, är det någon som äter jordgubbstårta? Här kan ni tyvärr inte vara med om ni inte har en egen tårta här hemma. Då blir det första tårtan. Tack så mycket för er som har varit med oss här hela kvällen. Och Television Sverige är tillbaka igen. Imorgon. Imorgon. Klockan, ja, det går ju hela tiden. Men livesändning brukar vara mitt på dag 2, va? Och sen klockan 19. Så att, hurra för Sverige. Och hurra! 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 Vi blir bättre än norrmännen snart här. Man måste ju fira faktiskt sin nationaldag. Det tycker jag. Ja. Jag tror vi tar den här korset ska resas upp igen. Får ni höra igen nu. Och så säger vi hej då härifrån studion. Hej då, hej då!